Magdalena Andersson har valts till statsminister, men vilken budget kommer hon att styra med? Välkommen till SVT Nyheter som sänder riksdagens budgetomröstning som sker alldeles strax. Med mig här i studion har jag vår politikkommentator Elisabeth Marmorstein och vår ekonomikommentator Kristina Lagerström. Jag ska prata med er två alldeles strax, men först så ska jag till riksdagen där vi har vår reporter Andreas Öbrink på plats. Andreas, du har varit där sedan i morse. Hur är stämningen på plats? Ja, det är väl många som undrar vad som ska hända nu helt enkelt. Vilket läge vi ska hamna i. Det var nog inte alla som hade väntat sig att det skulle bli så här. Att Magdalena Andersson röstas fram som statsminister. Men att hon sedan hamnar i ett läge där det ser ut som att hon kommer att få regera på sina politiska motståndares budget. Nu har det varit debatt om de här budgetförslagen stora delar av dagen. Nu är det lite paus efter det och den här signalen som tutar i bakgrunden, det är en signal som betyder att det snart är dags att ta beslut inne i kammaren. Det är också därför det är så många personer här. Man har en liten paus efter debatten och väntar nu på att gå in och trycka på sina knappar grönt, rött eller gult. Och då kommer ju de olika budgeterna att ställas mot varandra i storleksordning och i slutändan så blir det regeringens budgetförslag mot det förslag som kommer från Moderaterna, Kristdemokraterna och Sverigedemokraterna. Och just nu ser det alltså ut som att ifall alla röstar som har sagt kommer det förslaget att bli större än regeringens. Ja, tack så mycket för det, Andreas. Jag vänder mig till dig, Elisabeth, politikkommentator. Nu berättar ju Andreas lite om hur det här kommer gå till, men kan du fördjupa lite? Hur går en sån här budgetomröstning till? Ja, han berättade precis det. Alltså, i storleksordning ställs de mot varandra, vilket innebär att Liberalernas budget ställs mot Vänsterpartiet. Liberalernas faller, Vänsterpartiet ställs mot Centerpartiet. Vänsterpartiets faller, Centerpartiet ställs mot regeringen. Centerpartiets faller och sen ställs Sverigedemokraterna, Moderaterna och Kristdemokraterna, som ju är utskottets betänkande, mot regeringens, och då faller regeringens eftersom att Centerpartiet har sagt att de inte ska stödja den. Vänsterpartiet stödjer den men inte Centerpartiet, och då faller den. Mm. Och då blir det att Magdalena, alltså att regeringen då, vilken regering det nu blir, eller hur regeringen nu ser ut, styr då med den budgeten. Precis, men vi ska komma ihåg att det är budgetförändringar. Alltså, det är inte en gemensam hel budget från Moderaterna, Kristdemokraterna och Sverigedemokraterna, utan det är förändringar av regeringens budget. Det handlar om omfördelningar av 20 miljarder. Alltså, man stryker vissa saker ur regeringens budget och lägger pengarna på annat. Bland annat så gör man om det här förvärvsavdraget som finns i regeringens budget till ett jobbskatteavdrag. Det är väl den största enskilda posten i det här alternativet. Ja, om jag då tar dig, Kristina Lagerström, ekonomikommentator. Då om vi tar den ekonomiska biten av budgeten, hur ser den ut för skattebetalarna? Vad går skatten till i den här budgeten? Ja, alltså, ur den enskilda synvinkel så är det ju inte jättestor skillnad. Det kan skilja sig mellan regeringens budgetalternativ och det här som nu ser ut att vinna. Så kan det skilja några tior för några personer och hushåll, några hundralappar som allra mest. Och det är egentligen, man kan väl säga att den största skillnaden kan ju vara då att de som inte jobbar, de får ju inte den här skattesänkningen med regeringens alternativ. Det är 110 kronor i månaden då som man går miste om man inte jobbar utan har sjukersättning eller arbetslös eller så. Medan de andra, de får 150 kronor i skattesänkning istället för med det här som går igenom då, istället för 110 kronor. Så att det här är ju liksom, ja, det är ju ganska små belopp för de allra flesta människor det här. Ja, och vad säger Magdalena då om, hon har kommenterat det då? Ja, Magdalena Andersson, om att styra på de här budgetförändringarna. Hon har tonat ner betydelsen av det för faktiskt flera veckor sedan när det stod klart att det oppositionen till höger gör är att förändra hennes budget. Så har hon på något sätt hållit ändå öppet för att kunna att regera med de förändringarna. Justeringar av min budget har hon talat om, och det är det jag tror hon kommer fortsätta säga om det nu landar som vi tror, det vill säga att de här förändringarna går igenom. Men det är klart att det är en prestigeförlust för Magdalena Andersson, alltså, och ett stort nederlag för henne att med 10 månader före valet visa väljarna så tydligt att hon inte har stöd för sin ekonomiska politik, tillräckligt stöd för sin ekonomiska politik. Dessutom så är det ju ganska uppenbart för de allra flesta att det är lite skakigt i hennes regeringsunderlag. Ja, hur vanligt är det att man regerar på en annan
på en annans budget. Budgetförändringar då. Det har ju hänt för den här regeringen. Alltså Stefan Löfven fick ju se sin första budget nedröstad. Alltså alliansens budget gick igenom hösten 2014. Det resulterade sen i decemberöverenskommelsen. Samma sak, eller ja, en liknande sak hände då hösten 2018 då Moderaterna och Kristdemokraterna skrev ihop sig om en gemensam reservation i finansutskottet, fick stöd av Sverigedemokraterna, Centerpartiet och Liberalerna valde att lägga ner sina röster, så då gick de förändringarna igenom. Den här situationen påminner mycket om den, för det är just förändringar av regeringens budget det handlar om och inte en gemensam budget från högeroppositionen. Ja, vi ska alltså, riksdagen ska alltså rösta om vilken budget som det blir att Magdalena Andersson med sin regering kommer att styra med. Och det kommer ske klockan 16 har vi fått uppgift om, och efter klockan 16.30 så har Miljöpartiet kallat till presskonferens. Ja, spännande med den presskonferensen. Vet vi någonting om vad de har för besked eller vad... Det blir väldigt spännande. Ja, väldigt spännande. Alltså, Per Bolund, Miljöpartiets språkrör, har ju öppnat idag för att de har sagt att de måste fundera på om de ska återträda i regering. Magdalena Andersson vill ju bilda en koalitionsregering återigen bestående av Miljöpartiet och Socialdemokraterna. Det var det som lades fram för riksdagen i morse när de röstade om henne som statsminister. Men i och med då om den här budgeten, om nu de här förändringarna av budgeten går igenom, så har Per Bolund sagt att då får vi fundera på om vi kan tillträda i den här regeringen. De ser framförallt det de vänder sig emot, det är ju att i den här oppositionsalternativet så finns det en sänkning av bensin- och dieselskatten med 50 öre. Som Miljöpartiet förstås tycker hotar möjligheten att nå klimatmålen och så vidare. Dessutom så tar man bort pengar för att skydda skog, alltså köpa skog, tar man också bort i högeroppositionens alternativ, och även det är Miljöpartiet arga över. Och framförallt så är de arga på Centerpartiet, för de menar att Centerpartiet borde stödja den här budgeten efter det att man har suttit i de här förhandlingarna och gjort upp om skogen och stranden. Men Centerpartiet håller inte med. Ja, vi kan höra vad Märta Stenevi, språkrör för Miljöpartiet, säger om politiken idag. Jag är ganska uppfylld av det historiska i att vi har kunnat rösta fram en kvinnlig statsminister för första gången i Sverige. Parallellt med det så är jag oerhört bekymrad över det besked som Centerpartiet gav i förmiddags, att man genom att lägga ner sina röster därmed också ta ett aktivt beslut att ge Sverigedemokraterna inflytande över den svenska statsbudgeten. Som läget är nu, om vi inte vet att vi kan få igenom vår budget och inte heller vet om vi kan få igenom kommande ändringsbudgetar, så är vi i ett läge där vi måste fundera vad det här innebär. Ja, och vi har fått uppgifter om att pressträffen med Miljöpartiet är framflyttad till 16.45 istället. Men Elisabeth, då, om Miljöpartiet då väljer att lämna regeringen, vad du sa då, att då är det möjligt att bli en ny statsministeromröstning? Ja, ja, så är praxis. Alltså, riksdagens kammarkansli har tittat på detta idag och slår fast att skulle Miljöpartiet välja att inte vara med i den här regeringen, ja, då krävs det en ny statsministeromröstning, i och med att det är ändå en koalitionsregering. Det är på den grunden, så att säga, som Magdalena Andersson i morse valdes. Så att det är väl det troliga att det blir så. Sen, om nu Miljöpartiet säger att de inte vill sitta i den här regeringen, och det vet vi ju faktiskt inte. Alltså, det skulle trots allt vara en väldigt stor skräll om de valde att inte tillträda. Ja, för vad skulle alltså då, att det blir en till statsministeromröstning, hur skulle det se ut för opinionen? Skulle det påverka Miljöpartiets opinion då negativt, eller kan man säga något om det? Jag tror att en sån statsministeromröstning skulle hållas ganska omgående i sådana fall. Då tror jag inte att det skulle hinna hända något med Miljöpartiets opinionssiffror. Men vad man kan säga är ju att i och med att vi har haft den här statsministeromröstningen idag, så skulle det väl mycket till att en ny statsministeromröstning skulle sluta helt annorlunda. Nu har också, så vitt jag förstår, även Miljöpartiet flaggat för att om deras budget inte går igenom ograverat, ja, då är det inte säkert att de här överenskommelserna om stärkt äganderätt i skogen och med reformerat strandskydd gäller, hävdar Miljöpartiet. För det var ju Centerpartiets grundkrav för att trycka gult, släppa fram Magdalena Andersson, det var att man skulle få till stånd, få göra verklighet av de här reformerna. Och nu menar Miljöpartiet att det där gäller inte längre om inte deras
budget går igenom. Mm. Så att det, ja, det rör på sig, kan man säga. Ja, och nu verkar det röra sig på sig i riksdagen också. Vi ska lämna över till omröstningen som sker nu för vilken budget, hur budgeten ser ut. Försvarsutskottets betänkande, det är sammansatta. Nej, försvarsutskottets betänkande 2, behandling av personuppgifter vid Försvarsmakten och Försvarets radioanstalt. Kammaren tar ställning till utskottets förslag punktvis. Punkt 1, avslag på propositionen. Här yrkas bifall dels till utskottets förslag till beslut, dels till reservation 1 av Linda Modig, Centerpartiet. Bifalls utskottet, bifalls reservation 1. Finner att kammaren har bifallit utskottet, men Magnus Ek begär votering. Fastställande av voteringsproposition. Röstar jag för bifall till försvarsutskottets förslag i betänkande 2.1. Röstar nej för bifall till reservation 1 av Linda Modig. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för votering? Ja för utskottet. Nej för reservation 1. Är voteringen avslutad? Svaret är ja. 316 ja, 32 nej. Kammaren har bifallit utskottets förslag till beslut. Punkt 2. Lagen om signalspaning i försvarsunderrättelseverksamhet. Här yrkas bifall dels till utskottets förslag till beslut, dels till reservation 2 av Hanna Gunnarsson, Vänsterpartiet, dels till reservation 3 av Allan Widman, Liberalerna. Bifalls utskottet, bifalls reservation 2 och reservation 3 för att kammaren har bifallit utskottet. Men Joar Forssell begär votering. Kammaren ska då fastställa motförslag i en förberedande votering. Antas till motförslag i den förberedande voteringen reservation 2 och reservation 3 för att kammaren har antagit reservation 2. Men Arman Teimouri begär votering. Fastställande av voteringsproposition. Röstar jag för reservation 2 av Hanna Gunnarsson V som motförslag i huvudvoteringen om punkt 2. Röstar nej för reservation 3 av Allan Widman L som motförslag i huvudvoteringen. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för votering? Ja för reservation 2, nej för reservation 3. Voteringen avslutad? Svaret är ja. 27 ja, 20 nej, 301 avstår. Kammaren har antagit reservation 2 som motförslag i huvudvoteringen. Fastställande av voteringsproposition. Röstar jag för bifall till utskottets förslag i punkt 2. Röstar nej för bifall till reservation 2 av Hanna Gunnarsson V. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för votering? Ja för utskottet, nej för reservation 2. Är voteringen avslutad? Svaret är ja. 272 ja, 26 nej, 49 avstår. Kammaren har bifallit utskottets förslag till beslut. Punkt 6. Översyn av lagen om signalspaning i försvarsunderrättelseverksamhet. Här yrkas bifall dels till utskottets förslag till beslut, dels till reservation 6 av Paul Jonsson med flera MKD. Bifalls utskottet, bifalls reservation 6. Jag finner att kammaren har bifallit utskottet, men Jörgen Berglund begär votering. Fastställande av voteringsproposition. Röstar jag för bifall till utskottets förslag i punkt 6. Röstar nej för bifall till reservation 6 av Paul Jonsson med flera MKD. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för votering? Ja för utskottet, nej för reservation 6. Är voteringen avslutad? Svaret är ja. 252 ja, 93 nej, 3 avstår. Kammaren har bifallit utskottets förslag till beslut. Punkt 7, granskning och kontroll av underrättelseverksamheten. Här yrkas bifall dels till utskottets förslag till beslut, dels till reservation 7 av Paul Jonsson med flera MKDL. Bifalls utskottet, bifalls reservation 7. Jag finner att kammaren har bifallit utskottet, men Mikael Oskarsson begär votering. Fastställande av voteringsproposition. Röstar jag för bifall till utskottets förslag i punkt 7. Röstar nej för bifall till reservation 7 av Paul Jonsson med flera MKDL. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för votering? Ja för utskottet, nej för reservation 7. Är voteringen avslutad? Svaret är ja. Nu kan vi inte... 208 ja, 111 nej, 29 avstår. Ja, här är det alltså en omröstning som pågår innan budgetomröstningen. Elisabeth, vill du bara kort berätta vad är det de röstar om? Det är försvarsutskottets förslag om... ja, bland annat personuppgifter för Försvarsmakten och Försvarets radioanstalt. Mm. Det är ett antal punkter, så det dröjer en stund innan budgetomröstningen kommer igång. Men vi ska nog vara på tårna, för den kan börja snart. Ja, de är snabba där i när de röstar. Ja, så vi lämnar över tillbaka till riksdagen. Dels till reservation 1 av Åsa Westlund med flera, SMP. Dels till reservation 2 av Martin Ådahl, C. Dels till reservation 3 av Ulla Andersson, V. Dels till reservation 4 av Golan Avci, L. Bifalls utskottet, bifalls reservation 1, reservation 2, reservation 3, reservation 4. Jag finner att kammaren har bifallit utskottet. Men Rasmus Ling begär votering. Kammaren ska då fastställa motförslag i huvudvoteringen. Antas till motförslag i huvudvoteringen reservation 1, reservation 2, reservation 3, reservation 4. Jag finner att kammaren har antagit reservation 1. Men Helena Gellerman begär votering.
Kammaren ska då fastställa motförslag i en förberedande votering. Antas det motförslag i denna förberedande votering i reservation 2, reservation 3, reservation 4. Jag finner att kammaren antar reservation 2. Men Helena Gellerman begär votering. Kammaren ska då fastställa motförslag i ytterligare en förberedande votering. Antas det motförslag i denna förberedande votering i reservation 3, reservation 4. Jag finner att kammaren antar reservation 3. Men Joar Forssell begär votering. Fastställande av voteringsproposition. Röstar jag för reservation 3 av Ulla Andersson V som motförslag i nästa förberedande votering om finansutskottets betänkande 1.1. Röstar nej för reservation 4 av Gulan Avci som motförslag. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för votering. Ja för reservation 3, nej för reservation 4. Voteringen avslutad. Svaret är ja. 27 ja, 20 nej, 301 avstår. Kammaren antar reservation 3 som motförslag i den förberedande voteringen. Fastställande av voteringsproposition. Röstar jag för reservation 2 av Martin Ådahl C som motförslag i nästa förberedande votering om punkt 1. Röstar nej för reservation 3 av Ulla Andersson V som motförslag. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för votering. Ja för reservation 2. Nej för reservation 3. Voteringen är avslutad. Svaret är ja. 31 ja, 27 nej, 290 avstår. Kammaren antagit reservation 2 som motförslag i den förberedande voteringen. Fastställande av voteringsproposition. Röstar jag för reservation 1 av Åsta Westlund med flera SMP som motförslag i huvudvotering om punkt 1. Röstar nej för reservation 2 av Martin Ådahl C som motförslag i huvudvoteringen. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för votering. Ja för reservation 1, nej för reservation 2. Är voteringen avslutad? Svaret är ja. 116 ja, 31 nej, 201 avstår. Kammaren antagit reservation 1 som motförslag i huvudvoteringen. Fastställande av voteringsproposition. Röstar jag för bifall till utskottets förslag i punkt 1. Röstar nej för bifall till reservation 1 av Åsa Westlund med flera SMP. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för votering. Ja för utskottet. Nej för reservation 1. Är voteringen avslutad? Svaret är ja. 154 ja, 143 nej, 51 avstår. Kammaren har bifallit utskottets förslag till beslut. Så kommer vi till punkt 2, rambeslutet. Utgiftstak, utgiftsramar och inkomsterna i statens budget. Här har yrkats bifall dels till utskottets förslag till beslut, dels till reservation 5 av Åsa Westlund med flera, SMP, dels till reservation 6 av Martin Ådahl, C, dels till reservation 7 av Ulla Andersson, V, dels till reservation 8 av Gulan Avci, L. Bifalls utskottet, bifalls reservation 5, reservation 6, reservation 7, reservation 8. Jag finner att kammaren har bifallit utskottet, men Rasmus Ling begär votering. Kammaren ska då fastställa motförslag i huvudvoteringen. Antas det motförslag i huvudvoteringen reservation 5, reservation 6, reservation 7, reservation 8. Jag finner att kammaren antagit reservation 5, men Helena Gellerman begär votering. Kammaren ska då fastställa motförslag i en förberedande votering. Antas det motförslag i denna förberedande votering reservation 6, reservation 7, reservation 8. Jag finner att kammaren antagit reservation 6, men Lina Nordqvist begär votering. Kammaren ska då fastställa motförslag i ytterligare en förberedande votering. Antas det motförslag i denna förberedande votering, reservation 7, reservation 8. Finner att kammaren har antagit reservation 7, men Lina Nordqvist begär votering. Fastställande av voteringsproposition. Röstar jag för reservation 7 av Ulla Andersson V som motförslag i nästa förberedande votering om punkt 2. Röstar nej för reservation 8 av Gulan Avci som motförslag. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för votering. Ja för reservation 7, nej för reservation 8. Är voteringen avslutad? Svaret är ja. 27 ja, 20 nej, 301 avstår. Kammaren antagit reservation 7 som motförslag i den förberedande voteringen. Fastställande av voteringsproposition. Röstar jag för reservation 6 av Martin Ådahl C som motförslag i nästa förberedande votering om punkt 2. Röstar nej för reservation 7 av Ulla Andersson V som motförslag. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för votering. Ja för reservation 6, nej för reservation 7. Är voteringen avslutad? Svaret är ja. 31 ja, 27 nej, 290 avstår. Kammaren har antagit reservation 6 som motförslag i den förberedande voteringen. Fastställande av voteringsproposition. Röstar jag för reservation 5 av Åsa Westlund med flera SMP som motförslag i huvudvoteringen om punkt 2. Röstar nej för reservation 6 av Martin Ådahl C som motförslag i huvudvoteringen. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för votering. Ja för reservation 5, nej för reservation 6. Är voteringen avslutad? Svaret är ja.
116 ja, 31 nej, 201 avstår. Kammaren har antagit reservation 5 som motförslag i huvudvoteringen. Fastställande av voteringsproposition. Rösta ja för bifall till utskottets förslag i punkt 2. Rösta nej för bifall till reservation 5 av Åsa Westlund med flera SMP. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för votering. Ja för utskottet, nej för reservation 5. Är voteringen avslutad? Svaret är ja. 154 ja, 143 nej, 51 avstår. Kammaren har antagit utskottets förslag till beslut. I övriga punkter har endast yrkats bifall till utskottets förslag till beslut. Bifalls detta? Svaret är ja. Finansutskottets betänkande 11 går vi vidare till höständringsbudget för 2021. Här yrkas bifall dels till utskottets förslag till beslut, dels till reservationen av Oskar Sjöstedt med flera SD. Bifalls utskottet, bifalls reservationen. Jag finner att kammaren har bifallit utskottet, men Angelica Bengtsson begär votering. Fastställande av voteringsproposition. Röstar jag för bifall till finansutskottets förslag i betänkande 11. Röstar nej för bifall till reservationen av Oskar Sjöstedt med flera SD. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för votering? Ja för utskottet, nej för reservationen. Voteringen avslutad? Svaret är ja. 136 ja, 62 nej, 149 avstår. Kammaren har bifallit utskottets förslag till beslut. Därmed var dagens votering avslutad, men vi har punkt 15-20 på förenangslistan, ärenden för bordläggning. Ärenden på förenangslistan anmäls för bordläggning. Och därmed är samtliga ärenden på dagens föredragningslista behandlade. Kammaren övergår till anmälan av dokument med mera som har inkommit under dagen. Till bordläggning anmäls en motion avlämnad med anledning av skrivelse 38. Jag får anmäla att en fråga framställts. Behagade kammarens ledamöter åtskiljas? Svaret är ja. Ja, och där lämnar vi riksdagen efter budgetomröstningen. Elisabeth, hur gick det nu då? Hur blev det? Det var lite svårt att hänga med den snabba tempot som talmannen hade. Ja, det går fort i när de voterar. Ja, det blev som vi trodde. Ja. Alltså, de förändringar som MKD och SD har föreslagit, som ju var utskottets betänkande, det gick igenom. Där då, de partierna röstade ja, det vill säga 154. Nej röstade Vänsterpartiet, Socialdemokraterna och Miljöpartiet och sen avstod då. Mm. Centerpartiet och Vänsterpartiet, vilket innebär att MKD-SD-förändringarna går igenom. Mm. Och vad betyder det här för Magdalena Andersson i praktiken? Alltså, hur kommer det här? Det betyder att hon får regera med de förändringarna av hennes budget. Och där handlar det ju om, jag menar, till exempel en sån sak som att man tar bort familjeveckan, som ju var ett vallöfte från Socialdemokraterna, som handlar om att föräldrar ska kunna vara lediga 3 dagar per läsår och barn, 6 år om man är ensamstående, och få en ersättning för det. Det försvinner. Man tar även bort en del byggsubventioner, man tar bort en del arbetsmarknadsåtgärder, men framförallt så gör man om det förvärvsavdrag, alltså den skattereduktion för förvärvsinkomster som låg i regeringens budget, det gör man om till ett jobbskatteavdrag. I plånboken för väljarna är det inte jättestor skillnad. Skillnaden är att jobbskatteavdraget går ju till de som jobbar, inte till de som är sjukskrivna eller arbetslösa, vilket det här skattereduktionen för förvärvsinkomster gör. Mm. Men familjeveckan som du pratade om har det ju varit en del snack om, och det var ett vallöfte från Socialdemokraterna. Betyder detta då att det inte kommer infrias, det vallöftet? Ja, inte under den här mandatperioden, men de kan ju gå till val på det igen. Mm. Alltså det finns även i det här förslaget från högeroppositionen, så finns det en variant på det där att man ska utvidga rätten att vara tjänstledig med barn, men man får ingen ersättning för det. Mm. Ja, Kristina Lagerström, ekonomikommentator här på SVT. Kan man säga något om hur kommer marknaden påverkas av den här budgeten då? Påverkas det på något sätt av att vi då har att de får styra med andra partiers budget? Nej, det tror jag inte. Nej. Hade det varit första coronavåren när det var allmänt kris, då hade det säkert liksom blivit värre på börsen eller på något annat sätt av den här alltså turbulensen i politiken. Men nu går det så pass bra med själva ekonomin. Så att jag tror inte att det påverkar särskilt mycket, och det är också väldigt kort tid. Alltså det är bara 1 år, den här budgeten. Liksom. Så att det är så kort tid. Och sen så är det ju precis
Alltså precis som för, på samma sätt som för privatpersoner, att det blir liksom ganska liten skillnad. Ja, förutom de som går miste om familjeveckan, det var 1 000 kronor per dag före skatt för de här 6 dagarna som man kunde få. Men i övrigt så är det ganska liten skillnad, men alltså, utan privatpersoner kommer också påverkas mest egentligen av vad som händer med den ekonomiska utvecklingen och inte minst inflationen. Så att de här liksom tiorna eller hundralapparna som man kan tänkas få extra, allt det där kan väldigt enkelt ätas upp faktiskt av inflationen. Särskilt ett sånt år som nästa år, för att då blir det inte så mycket, det är ju inte avtalsrörelse på det sättet. Så att den inflationen som vi har nu på 3%, det är ju dubbelt så mycket som garantipensionen till exempel höjs, som är 1,5%. Så att det är ju det man ska hålla koll på som privatperson egentligen. Mm. Alltså hur mycket kommer pengarna att räcka till med tanke på inflationen? Mm. Ja, vi kommer tillbaka till er. För vi har på plats i riksdagen så ska vi få höra lite, ska vi höra lite reaktioner, nämligen från SD på hur den här budgetomröstningen gick. Jag har krokodiltår över det. Och vad tycker du är viktigast att säga till Sverigedemokraternas del att ni nu är med i den här uppgörelsen? Ja, men primärt gör vi det här på grund av innehållet, alltså det sakpolitiska innehållet i budgeten, alltså med rättsväsende, med pensionärerna och löntagarna och så vidare och så vidare, och bensin- och dieselskatt och sånt där. Hade vi inte varit tillfreds med det så hade vi ju inte ingått i det här. Men det är klart att ska vi se bara till partiet så att säga, så är det en väldigt stor milstolpe i utvecklingen i någon mening. Vi har tidigare varit med och gjort överenskommelser kring enskilda sakfrågor i stort och smått, men det här är ju första gången som vi både medverkar i samverkan med andra partier och Moderaterna och Kristdemokraterna inom ramen för just budgetpolitiken, och inte bara medverkar utan faktiskt går segrande ur den här bataljen alldeles nyss nu inne i kammaren. Så det känns jättebra. Är du glad? Jag är jätteglad. Hur stort är det här för Sverigedemokraterna? För Sverigedemokraternas del, alltså, som sagt, det primära målet med detta är ju inte att liksom, göra någonting som är bra för Sverigedemokraterna i första hand, utan vi har lagt en budget som är bra för Sverige. Men det är klart att för partiets del så är det här jättestort. Det är en jättestor milstolpe i utvecklingen att vi då samverkar, samarbetar, förhandlar med andra partier, Moderaterna och Kristdemokraterna, och att vi dels lyckas ro en färdig produkt i land och som dessutom lyckas lotsa den segrande ur den här bataljen i kammaren. Så det är jättestort. En budget signerad Sverigedemokraterna har nu röstats igenom. Vad säger du? Jag tycker att det är jättebra, jag tycker att det är jättekul, det är historiskt. Och det här är en bra budget för Sverige. Det blir förstärkningar av rättsväsendet, det blir förstärkningar av pensionärernas ekonomiska situation, det blir billigare att tanka bilen och mycket annat. Så det är jättebra, men det är klart att det är väldigt stort för Sverigedemokraterna som parti också att vi samverkar, samarbetar, förhandlar inom ramen även för budgetpolitiken, och inte bara att vi gör det, utan att vi går faktiskt segrande ur kammaren, ur den här budgetbataljen i kammaren alldeles nyss. Hur nära står ni Moderaterna och Kristdemokraterna nu, skulle du säga, med tanke på det här? Ja, men under hela den här processen ska vi säga att vi har ju lärt oss mycket om varandra och i olika ingångar och så att säga. Man har förståelse för varandra. Under hela processen så har vi haft en ömsesidig respekt så att säga. Vi har förtroende i fulla samtal. Så vi har lärt känna varandra lite bättre, och vi har ju också då lyckats bevisa, inte bara för oss själva utan kanske framförallt för hela svenska folket då, att vi kan samverka, vi kan enas kring någonting, kring ett förslag, och vi kan faktiskt vinna. Det är ju inte en liten detalj i det hela, utan vi kan faktiskt gå segrande ut ur kammaren nu. Är ni totalt inne från kylan nu, eller hur man ska uttrycka det? Vi har alltid haft vår egen värme, så vi har aldrig känt oss särskilt kalla. Så det är inte det handlar om, utan det handlar om är att inget parti har 50%. Och vill man uppnå någonting så bör man samverka med andra partier. Samtidigt ska ju det här nu kanske utföras av en regering som består av Socialdemokraterna och Miljöpartiet. Kommer det att bli den politik som ni hade hoppats på med ert förslag? Ja, det blir det ju såklart. Det är ju ingenting som de kan så att säga välja och vraka fritt liksom, utan det blir det ju såklart. Men det är ju olycklig situation på det sättet att vi har en regering som du mycket riktigt påpekar, och sen så är det oppositionens politik som gäller. Det bästa är om du har ett regeringsunderlag som står bakom den ekonomiska politiken. Det är en olycklig situation så att säga, men det är inte riktigt mitt ansvar att samla stöd för regeringens budgetproposition. De har misslyckats med det. Vi i oppositionen har ju enat då, har ett större stöd uppenbarligen, som vi såg för bara 2 minuter sedan i kammaren nu. Hur ser du på dagens utveckling? Ja, det har varit en intensiv dag såklart, men vi får väl se hur länge det här
håller egentligen. Det blir nog en ganska kaotisk utveckling fram till valdagen nästa år skulle jag tro. Men då hoppas jag, då, om inte tidigare, hoppas att vi får ett stabilt regeringsunderlag på plats. Då vi byter regering, vi har ett stabilt regeringsunderlag som kan samla stöd för sin ekonomiska politik och en helt annan inriktning för Sverige. Säger vi tack till Oscar Sjöstedt, Sverigedemokraterna. Ja, där hörde vi alltså Oscar Sjöstedt, riksdagsledamot för Sverigedemokraterna. Elisabeth, Sverigedemokraternas första budget som har röstats igenom. Vad betyder det här för partiet? Ja, alltså det är första gången de har kommit överens och förhandlat fram ett gemensamt budgetalternativ eller budgetförändringar med Moderaterna och Kristdemokraterna. Det är klart att det här är en stor triumf för Sverigedemokraterna. De har ju alltså ända sedan 2015-16 talat om att de vill se ett regeringssamarbete med Moderaterna och Kristdemokraterna. Nu har de förhandlat fram ett gemensamt alternativ som dessutom har gått igenom riksdagen och som också där de har sluppit ge vika i frågor som är viktiga för dem, det vill säga att man inte skulle förändra sjukförsäkringen, A-kassan och så vidare, utan den är ju intakt. De förändringar som regeringen lägger, de förstärkningarna regeringen gör av sjukförsäkringen och A-kassan är intakt i oppositionens alternativ. Så att, det är klart att Sverigedemokraterna är belåtna idag. Kan detta påverka deras opinion på något sätt? Ja, det är möjligt att det kan göra det. Det är möjligt, men det är inte det som är den stora saken här för dem. Den stora saken är att de har förhandlat ihop sig och inför då inför valet att de har ett alternativ då till höger som just nu i alla fall verkar ha mer samsyn än den andra sidan, men det kan ju förändras också. Ja, vi har Annie Lööf på plats i riksdagen som vi ska lämna över och höra vad hon säger om efter omröstningen. Överenskommelser som Centerpartiet har gjort med regeringen när det gäller strandskyddet och skogen efter det här. Ja, men det är överenskommelser som vi har med Magdalena Andersson och med regeringen för att hon skulle tolerera som statsminister. Vad gäller skogspropositionen så har ju regeringen redan fattat beslut om den. Den gäller ju. Och jag utgår ifrån att Magdalena Andersson håller sitt ord och att hon levererar på de produkterna som gör att hon har fått stöd som statsminister. Samtidigt så i det budgetförslag som vann nu så tar man bort de här drygt 2 miljarderna för att ersätta skogsägare, vilket ju du också pekade på att du var kritisk till. Alltså du var kritisk till att de fanns där, menar jag. Ja. Så varför är det bra att ta bort de där pengarna som skulle ge skydd till de fjällnära skogarna enligt förslaget? Nej, men budgeten har ingenting att göra med skogspropositionen. Miljöpartiet försöker ju få det till det. Men vi har varit tydliga både från Socialdemokraterna och från Centerpartiet under förhandlingarna under hösten att budgetfrågan och skogspropositionen är inte sammanlänkade. Och det är också därför som det inte står någonting om den i skogspropositionen. Det ligger redan idag en stor andel pengar för att kunna ersätta markägare när man löser in skog. Och i den innevarande budgeten som fattades beslut om förra året så sker det också en stegring under nästa år. Tror du att det blir snurrigt för väljarna att hänga med i att ni å ena sidan släppte fram Magdalena Andersson och å andra sidan inte släppte fram hennes budget trots att ni har ju haft så långa överläggningar med regeringen under lång tid? Nej, det tror jag inte alls, utan jag tror att man ser att Centerpartiet idag är ansvarstagande och har möjliggjort att Sverige får en regering, Sveriges första kvinna som statsminister, att vi portar Sverigedemokraterna från regeringsmakten och att vi följer riksdagspraxis en decennie tillbaka och röstar på vår politik och vår budgetmotion. Det är ju någonting som varje oppositionsparti har gjort i alla tider. Tack så mycket. Då tar vi nu kommer Ja, och där hörde vi alltså Annie Lööf, Centerpartiet, efter omröstningen i riksdagen. Elisabeth, kommentar på det Annie Lööf sa nu? Ja, men hon fick ju frågor om det här som Miljöpartiet har flaggat för, det vill säga att de överenskommelserna om skogen och stranden inte gäller längre. Alltså, det låg ju 2 miljarder för skydd av skog i regeringens budget. Det försvinner nu. Men den utgiftsposten hade inte heller Centerpartiet med i sin budget, ska man veta. Och här säger ju Annie Lööf att budgetpropositionen har ingenting med våran uppgörelse att göra, skogspropositionen att göra. Den kommer genomföras i alla fall. Alltså överenskommelserna gällde att de skulle släppa fram Magdalena Andersson som statsminister, inte budgeten. Vi får väl se det. Det blir ju en dragkamp här mellan
mellan Miljöpartiet och Centerpartiet fortsatt av allt att döma. Ja, ja, det blir spännande att se. Och som då kommer, Miljöpartiet kommer att hålla en pressträff klockan 16.45 som vi kommer att sända sen. Då får vi se vad de säger. Men nu så ska vi höra vad Ulf Kristersson säger efter omröstningen i riksdagen på plats där. Nej, men det är självklart bra för Sverige. Vår budget är mycket bättre, så det var alldeles utmärkt. Men det understryker hur kaotisk den här regeringssituationen är. Ja, det ryktas ju nu om att Miljöpartiet överväger att lämna regeringen som konsekvens av detta. Vad tänker du om det? Ja, det har jag väl ingen uppfattning om, utan det understryker att jag har en regering som i grund och botten inte har parlamentariskt stöd för sin politik i riksdagen, och så kan man inte regera i längden. Men Miljöpartiets beslut förstår för dem, så att jag, om 10 månader har vi val, då kan vi få en bättre regering. Tycker du att Magdalena Andersson kan sitta kvar om det är så att Miljöpartiet lämnar regeringen? Nej, det kan hon inte göra, utan lämna Miljöpartiet regeringen, då ska det till en ny statsministeromröstning. Det är alldeles tydligt i den svenska grundlagen, så att det är alldeles uppenbart. Ja, Ulf Kristersson där alltså på plats i riksdagen. Elisabeth, Ulf Kristersson pratade där om att Miljöpartiet, ifall de lämnar, var det något förvånande det han sa? Nej, det var det väl inte direkt. Nu får vi ju se här hur Miljöpartiet gör. De har öppnat för den möjligheten. De ska ju lämna besked här när de har sin presskonferens. Men praxis gör ju gällande att de, om de inte ska sitta i regering, så bör det bli en ny statsministeromröstning. Mm. Ja, och vi har även Kristdemokraterna Ebba Busch i riksdagen som ska kommentera hur budgetomröstningen. Ja, dagens enda riktigt glädjande beslut. Det här är ju en budget som vi har förhandlat med Moderaterna, men också med Sverigedemokraterna. Det är ett gott besked för Sverige. Det är pensionärerna, det är patienterna och det är brottsoffren som är vinnare på den här budgeten. Det är inte en fullskalig omvridning, men vi kan börja ta de första stegen att vrida om de svåra problem som Sverige har. Samtidigt, om det nu blir en regering med SMP som ska regera på den här budgeten, så kan man inte riktigt räkna med att de här förslagen kommer att gå igenom som ni hade tänkt er. Nej, och det är därför det är beklagligt att Centerpartiet idag har ställt sig i den här märkliga spagaten där de då alltså släpper fram KDM-budgeten som vi förhandlat med Sverigedemokraterna, trots att de har sagt att de inte har varit beredda att göra det tidigare. Och så släpper man fram en socialdemokratisk statsminister som har förhandlat med Vänsterpartiet, trots att de har sagt att de inte vill ge dem inflytande tidigare. Det hade varit bättre om den här budgeten, som uppenbarligen har stöd i kammaren idag, också hade åtföljts av en borgerlig statsminister. Ja, och där var det alltså Ebba Busch. Elisabeth, att Kristdemokraterna och Moderaterna nu fått igenom tillsammans med Sverigedemokraterna sin budget. På vilket sätt kan man säga något om det, hur det går för dem i politiken, alltså hur det är opinionsmässigt? Det viktigaste tror jag för dem här, dels att markera att de kan komma överens om delar av den ekonomiska politiken. Och här är ju en sån sak, till exempelvis då mer pengar till rättsväsendet och till polisen. Alltså, brottsligheten, lag och ordning är ju de här partiernas viktigaste fråga. Och det de lägger väldigt mycket krut på för att peka ut som regeringens svagaste punkt, det kommer vara en viktig valfråga som de kommer driva hårt. Och dessutom då att de med det här kan påvisa att regeringen är svag, att Magdalena Andersson inte kan få igenom eller få tillräckligt stöd för sin ekonomiska politik. Jag skulle säga att det är nog det viktiga idag snarare än hur det påverkar opinionssiffrorna. Det krävs också andra saker för påverkan av opinionen, skulle jag säga. Men det är ju tydligt att, eller allt tydligare, att vi har två regeringsalternativ som står emot varandra, och sen har vi Centerpartiet som inte är villig att fållas in i någon, eller för absolut inte till den sida som vill samverka med Sverigedemokraterna, men vad det verkar heller inte på den andra sidan, eftersom de inte vill samverka med Vänsterpartiet. Mm. Så att här har ju Magdalena Andersson framför sig en stor utmaning om hon ska regera nästa mandatperiod, att just försöka få ihop Centerpartiet och Vänsterpartiet som så står på motsatta sidor i den ekonomiska politiken. Mm, mm.
Bensinskatt är en del i den här budgeten, att de sänker bensinskatten. De sänker skatten på bensin och diesel med 50 öre. Moderaterna hade ett förslag om att sänka den med en krona. Det landade på och Sverigedemokraterna hade ett förslag om att förändra reduktionsplikten så att det i praktiken skulle bli en krona billigare vid pump. Istället blev det 50 öre. Men det här är ett tillkännagivande till regeringen. Det ska sen läggas som en särproposition från regeringen. Och här har ju Magdalena Andersson flaggat för att det inte är säkert att vi gör det. Så att vi får väl se hur det slutar och om en sån proposition då får tillräckligt stöd i riksdagen. Det vet vi inte riktigt heller. Och här vet vi ju att Liberalerna är ju väldigt emot den här skattesänkningen. Det var ju därför, bland annat därför, som de valde att inte ansluta sig till det här alternativet från MKD och SD. Kristina, om bensinskatten där, är det något som du som ekonomikommentator kan... Ja, det är ju ännu sanningen som vi fick höra här om att det blir billigare att tanka nu. Den är ju ännu längre bort från verkligheten än vad vi hörde Elisabeth berätta om nyss med de här problemen att få igenom det. Utan det är 50 öre, ska man komma ihåg. Det är en ganska liten summa faktiskt jämfört med hur mycket bensinpriset ändå kan gå upp. Alltså det, vi har oljepris som bara stiger och stiger, och det finns liksom mycket annat som kan påverka det här bensinpriset mycket mer framöver än den här lilla politiskt beslutade sänkningen eventuellt. Vi ska ju inte utesluta att det går igenom, vill jag betona här. Det är fullt möjligt att det gör det. Men alltså, med tanke på att Miljöpartiet pekar så hårt på just den här skatteförändringen som skäl till att de då eventuellt inte skulle vilja sitta i regering, så det är ju som sagt inte skrivet i sten trots allt att det blir så. Men om det skulle bli en till statsministeromröstning, om då vi säger att Miljöpartiet kommer meddela att de lämnar och det blir på det sättet, kommer det påverka den här budgetomröstningen på något sätt, eller nej, den fortsätter bara som... Ja, nu är rambeslutet taget. Ja, en regering kan alltid lägga extra ändringsbudgetar och försöka förändra saker och ting, så att säga, i vårändringsbudget och så vidare. Inte skatter då, men andra saker. Och det är möjligt att man kommer försöka göra det. Men jag menar, det är 10 månader till valet. Man kan inte göra jättemycket. Ja, vi kan höra vad Miljöpartiets språkrör Per Bolund sa om budgeten förut idag. Vi har ju fortfarande inte sett budgetomröstningen, så vi får ju först se vad slutresultatet blir där. Jag hoppas ju på att det finns tillräckligt många som vill se en politik som faktiskt aktivt förbättrar klimatet, inte en politik som tvärtom faktiskt försämrar klimatet, ökar utsläppen i Sverige. Jag är helt övertygad om att det inte är det som väljarna vill se heller. Är det det som du hoppas på nu, att personer inom Centerpartiet ska rösta mot partilinjen? Jag hoppas ju självklart på att vår budget, som är en förutsättning för att genomdriva vår politik, går igenom. Eftersom vi också har kommit överens med Centerpartiet, till exempel om skogspolitiken, och där ju pengarna för att genomföra den politiken finns i vår budget och rivs undan med den brunblå budgeten, så måste jag säga att det är ett väldigt, väldigt märkligt agerande. Ja, det här var ju då från tidigare idag innan budgetomröstningen. Elisabeth, vad kommer hända nu då om vi säger att om Miljöpartiet väljer att lämna regeringen? Vad kommer hända då? Hur ser den processen ut? Ja, alltså, nu är det ju så att regeringen har ju inte tillträtt än. Nej. Vi har en övergångsregering, Magdalena Andersson, och på fredag då är tanken att Magdalena Andersson ska läsa upp sin regeringsförklaring, presentera sina statsråd och sen då på eftermiddagen gå till kungen för skifteskonselj, och där tillträder regeringen formellt, så att säga. Så att är det så att Miljöpartiet faktiskt säger att vi vill inte vara med i den här regeringen, ja, då får hon ju skynda sig på att utse, då är Miljöpartiet har 5 statsråd, får hon skynda sig på att utse 5 socialdemokratiska statsråd. Men vi ska inte ta ut något i förväg här, vi får snart veta, det är dumt att spekulera för mycket. Men hur som helst så är det ju troliga då att det där slutar med ännu en statsministeromröstning. Och det sannolika är väl att den slutar som idag. Jag ser inte, fast här i och för sig ska vi då tillägga att Miljöpartiet har ett gammalt kongressbeslut om att de bara röstar för en regering som de själva sitter i. Sen vad det innebär i slutändan i det här läget, det kan vi inte veta. Nej. Ja, och vi söker Socialdemokraterna för en kommentar nu efter budgeten. Men om jag vänder mig igen till dig, Elisabeth Marmorstein, vår politikkommentator. Nu då när de
Och om Miljöpartiet fortsätter att vara i regeringen, Sverigedemokraterna pratade tidigare idag om att om Per Bolund sitter kvar som på sin ministerposition, så skulle det bli då ska de väcka ett misstroende. Exakt, har de sagt. Ja. Och Sverigedemokraterna har tillräckligt med mandat för att väcka ett misstroende. Mm. Sen krävs det 175 ledamöter för att ett misstroende ska gå igenom, så då vill ju till att de får stöd även av Centerpartiet för det där misstroendet, och det är ju inte säkert trots Nej. Allt. Nej. Så att det behöver inte påverka. Alltså blir han fälld så blir han fälld. Ja. Då får han avgå. Men, ja. Men det här, Annie Lööf har inte velat svara på hur Centerpartiet skulle ställa sig i en sån eventuell misstroendeomröstning. Men Moderaterna, Kristdemokraterna och Liberalerna har sagt att de stödjer det. Nyamko Sabuni var ju gäst i SVT:s program 30 minuter här förleden och sa att hon var beredd att rikta ett stöd i ett misstroende om inte regeringen fattar beslut om slutförvaret av kärnkraft före Lucia. Nu passade Jimmy också på idag att säga att vi kommer att väcka ett misstroende. Och då kan ju inte Liberalerna gärna göra annat än att säga att de stöder det. Även Moderaterna och Kristdemokraterna. Så då återstår ju frågetecken kring Centerpartiet. Sen är det ju också så att det här beslutet om slutförvar är viktigt även för somliga socialdemokrater. Så det skulle vara en intressant omröstning om vi skulle få en sådan. Ja, men och då har vi också en du pratade om Annie Lööf där. Vi ska höra vad hon säger som våra reporter pratat med på plats på riksdagen nu efter budgetomröstningen. Ja, men vi sa att vi var beredda att överväga och stödja regeringens budget om det var tillräckligt bra innehåll och om man inte förhandlar med Vänsterpartiet. Och när vi nu har övervägt detta så kan vi konstatera att deras budget inte är tillräckligt bra. Den har inte tillräckligt med åtgärder vad gäller att stärka rättsväsendet, att bryta långtidsarbetslösheten, att satsa på småföretagen. Och dessutom igår så levererade man ett skriftligt samarbetsavtal med Vänsterpartiet i både budgetfrågan men också om deras inflytande. Och av den anledningen så väljer vi att fullfölja det vi har sagt under hösten, att rösta på vår politik. Det är alltså avtalet med Vänsterpartiet som är orsaken så att säga? Ja, både den kraftiga vänstersväng som regeringen har gjort med avtalet med Vänsterpartiet, men också att budgetens innehåll inte är tillräckligt bra helt enkelt. Därför röstar vi på vår politik. Hur kommer ni agera under det här kommande året då, fram till valet? Ja, nu är ju vi en fristående liberal mittenkraft i svensk politik, och som jag har sagt under väldigt lång tid så är vi beredda att samarbeta och förhandla både med regeringen och med de andra allianspartierna, för att jag tror på samarbete och förhandlingar i den breda politiska mitten. Tror du att ni kommer att mer aktivt söka samarbete med era gamla allianskamrater då? Nej, men vi kommer ju göra som vi har gjort hittills, så det handlar ju om att söka samarbeten både med allianspartier men också med regeringen, för att det är ju bara så man kan bilda majoriteter för att få genomslag för sin politik. Ja, Elisabeth Marschen, vår politikkommentator. Har du någon kommentar på Annie Lööf? Vad Annie Lööf säger därefter nu omröstningen? Jag noterar att hon inte pratar om att Centerpartiet är en konstruktiv opposition längre. Det sa hon tidigare. Utan det är en liberal opposition. Och hon vill ju bibehålla den här mittenpositionen som ju Centerpartiet sätter så högt. Och också det att hon talar om huruvida man skulle stödja budgeten. Det Centerpartiet sa inför budgeten, det var ju att man övervägde att stödja budgeten. Det var ju aldrig så att de sa att de skulle göra det. Men att förutsättningen för att överhuvudtaget överväga det var de här överenskommelserna om utökad äganderätt i skogen, reformerat strandskydd och LAS. Mm. När de väl kom på bordet så pekar Centerpartiet istället på att man menar att Socialdemokraterna har tagit, och Magdalena Andersson har girat för mycket åt vänster. Och som vi hörde här så handlar det inte bara om det här, den här novemberöverenskommelsen med Vänsterpartiet, utan även då det som Magdalena Andersson sa på deras Socialdemokraternas kongress. Det handlar också om den jämlikhetsrapport som Magdalena Andersson tog fram i våras. Alla möjliga olika argument tar Centerpartiet upp här för att motivera varför de menar att de inte kan stödja budgeten. Mm. Och förstås också att de tycker att budgeten i sin helhet inte är tillräckligt bra. Men man ska komma ihåg att Centerpartiet har fått en del saker i den här budgeten. Bland annat förvärvsavdraget. De har fått mer pengar till landsbygden, till jordbruket. De har fått sänkt arbetsgivaravgift för unga under sommarmånaderna. Alltså det fick de i regeringens
budget. Mm. Men det var inte tillräckligt mycket för att det skulle motivera dem när de då menar att Socialdemokraterna har girat för mycket åt vänster. Mm. Mm. Det handlar ju också om internt i Centerpartiet. Alltså att, bara, att släppa fram en socialdemokratisk statsminister för tredje gången, det är inte helt okomplicerat i Centerpartiet. Och att göra det när Magdalena Andersson har gjort en uppgörelse med Vänsterpartiet, ja, det svider nog ännu mer för somliga centerpartister. Mm. Därmed så blev ju det här att man skulle faktiskt då inte stödja budgeten. Det blev väl en slags att man lyssnade in då det missnöjet som ändå finns på sina håll i Centerpartiet. Men man ska också komma ihåg när det gäller Centerpartiet att i praktiken har de ju inget realistiskt alternativ om de vill ha inflytande över politiken men samtidigt hindra att Sverigedemokraterna får det. Då är, alltså, de kommer ju inte, i alla fall inte så länge Annie Lööf är partiledare, att stödja Ulf Kristersson som statsminister när så länge han tänker sig samverka med Sverigedemokraterna. Mm. Ja, alltså, det här idag har ju varit en historisk dag, kan man ju säga. Sverige har fått sin första kvinnliga statsminister. Och vi väntar nu på att Miljöpartiet ska hålla en pressträff om ungefär 5 minuter, har vi fått höra. Så medan vi väntar kan vi ju se lite på hur det gick till idag när Magdalena Andersson valdes som första kvinnliga statsminister i Sverige. Eftersom mindre än hälften av riksdagens ledamöter har röstat nej har kammaren godkänt förslaget att utse Magdalena Andersson till statsminister. När jag inledde mina sonderingar så var jag tydlig med att alla måste vara redo att göra sin del av jobbet och ta ansvar för att Sverige ska kunna få en regering på plats. Så har nu också skett. Och det är ju så att Sverige är ett fantastiskt land. Det finns så mycket som vi kan vara stolta över i Sverige. Men det är också tydligt att vi står inför flera allvarliga problem. Och jag står redo att leda en regering som gör det som krävs för att vi ska ta itu med detta. Ja, och där så var det alltså Magdalena Andersson tidigare idag när hon hade valts som statsminister. Elisabeth Marmorstein, vad för utmaningar har vi nu Magdalena? Magdalena Andersson har ju just mött sitt första nederlag. Hon har alltså förlorat en budgetomröstning. Och hela hennes start som partiledare har ju blivit betydligt svårare än vad hon hade hoppats på förstås. Alltså, en mardrömstart måste man ju ändå säga. Förvisso blivit framsläppt som statsminister men inte fått sin budget, inte fått tillräckligt stöd för sin ekonomiska politik. Det är klart att det är en stor prestigeförlust för henne. Det var inte så, riktigt så här man hade tänkt att det skulle sluta från Socialdemokraterna när man i stor glädje valde Magdalena Andersson till partiledare för drygt 2 veckor sedan. Nu att Miljöpartiet, att de kanske kommer ge besked om att lämna regeringen. Om de gör det, hur påverkar det Socialdemokraterna och Miljöpartiets relation? Ja, den är nog kanske inte den bästa just idag. Alltså, med tanke på att Magdalena Andersson just väljs till Sveriges första kvinnliga statsminister så kan jag tänka mig att hon hade hoppats att fokus skulle ligga på det och inte på huruvida Miljöpartiet ska var med eller inte var med i regeringen. Så att, ja, hon är nog inte så belåten med just det utfallet. Men som sagt, vi får ju se vad miljöpartisterna säger här. Mm. Det är mycket möjligt att de säger att vi tar ansvar, vi vill sitta kvar i regeringen och vi kommer kämpa för att de här förändringarna inte blir verklighet. Jag vet kort sagt inte. Men typ ja. Vi får se helt enkelt. Och inom Miljöpartiet, hur kommer vet man någonting om eller kan man hur de kommer ställa sig till Miljöpartiet? Finns det någonting om hur de kommer ställa sig inom partiet? Kan detta uppstå splittring inom partiet nu? Jag tror inte Miljöpartiet. Nej. Om det skulle vara så att de säger att de inte ska ingå i regering så tror jag att de har förankrat det väldigt noga i sitt parti. Fattat beslut på alla möjliga, alltså i partistyrelse, riksdagsgrupp och så vidare. Men det är alltid vanskligt att sitta och spekulera när vi snart får ett facit. Men vad kan jag säga det? Det finns ju fördelar för Miljöpartiet att inte
att gå till val som fria och självständiga och så att säga i någon slags opposition, fast man ändå då stödjer förstås budgeten och ja, stöttar den och har släppt fram och kommer att släppa fram Magdalena Andersson. Så att stå fria och självständiga, det kan finnas fördelar i det, och det kan finnas framförallt så finns det många socialdemokrater som nog skulle tycka att det var positivt om Miljöpartiet lämnade i en valrörelse, att gå till val själva. Kanske i synnerhet för att deras politiska motståndare, då Moderaterna exempelvis, har tänkt att göra frågan om Miljöpartiet till en stor valfråga, det vill säga angripa Socialdemokraterna för deras regeringssamarbete med Miljöpartiet när det handlar om migration, när det handlar om energipolitik och så vidare. Det skulle man ju inte kunna göra på samma sätt om Miljöpartiet inte var med. Centerpartiet, ovanpå det, tror jag också skulle tycka att det var välkommet om Miljöpartiet lämnade. Ja, för att de skulle, på vilket sätt, varför skulle det vara välkomnande för Centerpartiet? Det skulle vara lättare för Centerpartiet att eventuellt gå in i en S-regering om inte Miljöpartiet satt där. Hur skulle Socialdemokraterna ställa sig till det? Socialdemokraterna har absolut ingenting emot att plocka in Centerpartiet i regering. Problemet är ju då återigen att en sån regering skulle ha valt att döma behöva samarbeta med Vänsterpartiet, och det är ju det som Annie Lööf och Centerpartiet har vissa bekymmer med. Ja, vi ser här bilder från riksdagen där vi väntar på Miljöpartiet som ska hålla en pressträff. Och sådär. Vad för besked kan Miljöpartiet komma att ge, Elisabeth? Ja, de måste ju berätta vad de menade i förmiddags när de sa att vi ska fundera på om vi ska sitta i den här regeringen eller inte. De har ju så att säga öppnat för att inte göra det, och då får man väl få ge... Ja, det krävs ju att de berättar hur de har tänkt att göra i den frågan. Det är trots allt regeringsförklaring, minister, statsrådspresentation och skifteskonselj på fredag, så det är inte jättemycket tid att spela på. Nej. Ja, vi kan höra tidigare vad Per Bolund tidigare idag sa om när han kommenterade regeringsbildningen. Vi behöver ju nu fundera på allvar över förutsättningarna att genomdriva grön politik. Den politiken som faktiskt håller på att bygga Sverige till ett bättre, modernare, fossilfritt välfärdsland. Och vi har ju inte regeringsmakten för sin egen skull, utan vi har ju den för att kunna genomdriva en grön politik. Så det finns en chans att ni faktiskt lämnar regeringen? Jag vill inte kommentera på det, men självklart måste vi fundera över hur vi nu agerar i den här situationen som har uppstått. Ja, det är alltså Per Bolund tidigare idag. Alldeles strax så ska Miljöpartiet hålla en pressträff där de ska då, ja, som du sa, Elisabeth, förmodligen kommentera det här, ge besked om hur de tänker göra. Måste de ge besked om det idag? Ifrån. Det skulle, ja, man vet ju aldrig. De kanske säger ja, vi får avvakta. Men det skulle också vara förvånande. Men det är mycket som är förvånande i svensk politik numera, och svårt att förutsäga vad som ska hända. Ja, var det här beskedet från Miljöpartiet idag väntat, att de skulle säga det här om att kanske lämna regeringen? Nej, det vill jag nog inte påstå att det var alls faktiskt. Så. Men ja, konstigare saker har ju hänt. Ja. Och vad skulle man säga? Alltså, kan man på något sätt säga, är vi på väg? Det har ju varit turbulent den senaste tiden med partiet. Nu ser vi här att de är på väg in, så vi kan lämna över till riksdagen. Ja, hej och välkomna till den här pressträffen. Vi har idag upplevt två stycken historiska händelser. Dels har Magdalena Andersson blivit vald som Sveriges första kvinnliga statsminister. Det är en historisk utveckling som vi är glada och stolta över. Men nu har också riksdagen röstat fram den första budgeten som har förhandlats fram av ett högerextremt parti. Och det är något som vi djupt beklagar. Det här är en väldigt stormig tid i politiken. Vi är både överraskade och upprörda över Centerpartiets agerande. Som vi sa tidigare idag så behövde vi som parti ta ställning till vad det här betyder för oss och för Sverige. Att vi har en regering, men vi har en budget som är framtagen av de blåbruna. Den här mandatperioden har ju präglats av politiskt spel. Det som har hänt idag är kulmen på det spelet. Men för oss är politik inte bara spel. Det är faktiskt det som utformar vårt samhälle och som också utformar vår framtid. Det
handlar för oss om vi ska ha förutsättningar för att kunna regera det här landet på det sätt som vi vill. Genomföra viktig grön politik med stora klimatinvesteringar, med satsningar som minskar utsläppen och inte ökar dem. Efter valet 2018 så tog det 4 månader att bilda regering. Vi kunde till slut göra det därför att vi hade kommit fram till ett avtal mellan 4 partier som var eniga om att Sverigedemokraterna inte ska ha inflytande i svensk politik. Januariavtalet möjliggjorde för regeringen att kunna få igenom politik och budget i kammaren. Som vi alla vet så föll det avtalet i somras. När det hade fallit och vi inträdde i en ny regering så var det med ett svagare underlag och väldigt många villkor. Det som också skedde då var att Socialdemokraternas dåvarande partiordförande Stefan Löfven sa att han skulle avgå som statsminister om han inte fick igenom regeringens budgetförslag. Ända sedan Miljöpartiet grundades för idag 40 år sedan så har vi varje dag tagit strid för klimat och för miljö med stöd från våra väljare, från alla er som har röstat på oss, så har vi också kunnat genomföra stora förändringar som vi är stolta över. Steg för steg så har vi kunnat genomföra politik för att minska utsläppen men också minska klyftorna i vårt samhälle. Det är Miljöpartiets politik som har möjliggjort förändringar som nu sker. Det är vi som har förhandlat fram både klimatlagen som siktar mot nollutsläpp men också industriklivet och den politik som nu leder fram till stål utan kol, batterifabriker, till en framväxt som vi ser nu av en grön industri och gröna jobb i Norrland. Tack vare oss som den har kunnat ta fart. Det är vi som har förhandlat fram politik som har lett till tiotusentals laddstolpar, till att oljeeldade pannor byts ut mot biobränsle, cykelgarage som byggs, fossilfria bussar som sätts in. Med stadsmiljöavtal, med klimatlivet så finansierar vi mängder av projekt lokalt och regionalt för att påskynda omställningen till och minska våra utsläpp. Det är vi som också har förhandlat fram och fått igenom bonus-malus-systemet som har gjort lättare att välja den bil som faktiskt är bäst med nollutsläppsteknik. Stora investeringar som vi har gjort just för att få de sektorer som släpper ut väldigt mycket att ställa om. Resultatet börjar nu att bli synligt för de allra flesta. Fler väljer elbilen istället för fossilbilen. Miljöpartiet har inte suttit i regering i 7 år för regerandets egen skull. Utan vi har gjort det just för att genomföra så mycket grön politik som överhuvudtaget är möjligt. Och vi är väldigt stolta över det som vi har fått igenom. För det är det som är vår roll i svensk politik. Det som har hänt idag är att Centerpartiet har röstat fram en rödgrön regering men samtidigt en blåbrun budgetreservation som man förväntar sig att vi ska styra på. Vi har den här hösten ägnat många sena nätter åt att förhandla. Vi har förhandlat med Centerpartiet om deras stöd för Magdalena Andersson. Där har vi kunnat gå fram med politik som ger bättre strandskydd, mer skydd av skogen. Vi har också förhandlat med Vänsterpartiet om deras stöd för Magdalena Andersson och där kunnat förhandla fram en reform om mer pengar för de pensionärer som har det sämst ställt. Det här sammantaget är bra politik för Sverige. Men trots att vi har svarat upp mot Centerpartiets krav så har de valt att i sista stund, bokstavligen, släppa fram en SD-förhandlad budget som gör skillnad på folk och folk, som slaktar klimatarbetet, som ökar utsläppen och som också tar bort möjligheten att skydda värdefull natur. Att för första gången i Sveriges historia släppa fram en budget som är framförhandlad av ett högerextremt parti, det är inte det icke-beslut som Annie Lööf försöker få det att låta som. Vi trodde att hennes motstånd mot Sverigedemokraterna och deras inflytande var större än så. Vi har sökt regeringsmakten för att genomföra grön politik. Det är däremot inte Miljöpartiets uppgift i politiken att genomföra en SD-förhandlad budget. Det var vi tydliga med i somras och det står vi fast vid. Mot bakgrund av detta så har vi ett enigt parti bakom oss i att vi inte kan sitta i en regering som tvingas genomföra politik som Sverigedemokraterna har förhandlat fram. Vi måste kunna se våra väljare i ögonen och kunna känna stolthet över den politik som genomförs. Det har minst sagt varit ett turbulent år i svensk politik. Vi är inte ute efter att skapa mer kaos i Sverige.
Vi lämnar därför nu också besked om att vi är beredda att ställa oss bakom Magdalena Andersson som statsminister i en ny statsministeromröstning. Vi miljöpartister har alltid till uppgift att genomföra så mycket grön politik som möjligt. För att göra det så söker vi samarbeten och förhandlingar med andra partier, och det kommer vi fortsätta göra. Vi kommer att göra allt i vår makt för att stoppa de försämringar som den nästa förhandlade budgeten innebär. Men vi kommer att göra det genom att använda våra mandat i riksdagen. Om 10 månader så är det dags för svenska folket att lägga sin röst. Att välja. Det valet kommer att handla om vilken politik som ska genomföras och vilka värderingar som ska styra vårt land. Då går Miljöpartiet till val på att vi vill bygga ett klimatsmart och rättvist Sverige. Vi måste drastiskt minska utsläppen, se till att alla har en trygg välfärd och att jämställdheten ökar. Vi vill se ett friare samhälle med utrymme för mångfald, olikheter och omsorg om varandra. Och en sak kommer väljarna alltid kunna lita på. Vi kommer aldrig att bidra till normaliseringen av Sverigedemokraterna i svensk politik. Tack. Jag bara frågar då, nu blir det en ny statsministeromröstning på grund av detta. Och det kan komma att ställas många nya krav. Det kan bli väldigt turbulent. Hade det inte varit mer ansvarsfullt då när det är så kort tid kvar före valet att svälja förtreten och stå ut så att säga? Och sen nästa fråga. Kommer propositionen om strandskydd och skog falla i med det här? Det är ju Miljöpartiets uppgift att genomföra grön politik. Och med det här uppkomna läget så ser vi inte förutsättningarna att genomföra den gröna politik som vi har lovat våra väljare. Då måste ju vi också ta ansvar. Vi känner bottna i våran ideologi, och det är det ställningstagande som vi gör här idag. Däremot så ser ju vi att de parlamentariska förutsättningarna för Magdalena Andersson som statsminister kvarstår. Vi har ju inte ändrat vår uppfattning, utan vi kommer att tolerera Magdalena Andersson. Och det tror vi att även andra partier gör. Så att vi tycker att det här är ett beslut som just gör att vi kan se våra väljare i ögonen och gå till val som ett starkt grönt parti som genomdriver grön politik. Och skog och strandskydd? Vi kommer att återkomma till de frågorna. Kommer ni ställa några krav? En fråga på redaktion. Vad kommer hända med löftet om höjda pensioner? En gång till. Löftet om höjda pensioner, vad kommer hända med det? Vi kommer att återkomma till alla de detaljerna när det blir aktuellt. Idag så lämnar vi beskedet om att vi kommer inte att inträda i en regering som kommer att tvingas regera på en SD-förhandlad budget. Ni verkar lite tagna på sängen. Vad är det som har gjort att ni inte ens har kunnat förutse den här situationen? Vi har ju under lång tid förhandlat med Centerpartiet. Vi har också sett till så att vi har fått stöd av Vänsterpartiet. För oss är det ju självklart att det som statsministern sa tidigare i somras, det gäller för oss fortfarande. Det vill säga att vi vill ju gärna ha regeringsmakten, men då för att kunna genomföra den politik som vi tror på. Om de förutsättningarna förändras, vilket de har gjort i och med Centerpartiets ställningstagande här kring budgetomröstningen. Men hade ni fått besked från dem att de skulle rösta, eller var det er tolkning att de skulle göra? Vi kan konstatera att vi har levererat på allting som har krävts av Centerpartiet. Att de inte har velat lämna besked förrän en kvart innan omröstningen. Utifrån det läget så har vi tagit den här dagen på oss också att tänka igenom vad är det vi står inför. Men det som vi bottnar väldigt starkt i, det är att vi har en jätteviktig uppgift i svensk politik, men den är inte att genomföra den politik som Jimmie Åkesson har förhandlat fram. Ja, har ni meddelat Magdalena Andersson, och hur mottogs det beskedet i så fall? Ja, vi har meddelat Magdalena Andersson, och hon förstår vårt ställningstagande. Och hon har ju också hört vårt besked om att vi kommer att tolerera en regering ledd av Magdalena Andersson. Ja, på vilket sätt gynnar det klimatet att ni lämnar regeringen? Det finns ju många delar i detta. Vi ser nu att Centerpartiet har valt att släppa fram väldigt, genom att aktivt lägga ner sina röster, också då släppt fram en budget som ökar utsläppen. Vi kommer göra allt i vår makt för att hitta den majoritet i riksdagen som krävs för att stoppa den sänkningen av bensinskatten. Men det är också så att vid något tillfälle så måste man veta varför man gör saker och ting och vad det är man gör.
att en regering inte kan få igenom sin budget och inte får svar på det förrän en kvart innan en statsministeromröstning. Det menar vi är väldigt dåliga förutsättningar för att vi ska kunna driva den gröna politik som krävs för klimatomställningen. Vi har många uppgifter i svensk politik, men att genomföra Jimmy Åkessons politik är inte en av dem. Är det klimatet eller att ni har, eller att Centerpartiets agerande har släppt fram en SD-budget som är allvarligast? Vad blev helt avgörande? Självklart är det båda delarna. Vi är inte ett parti som har gått till val och lovat våra väljare att höja utsläppen i Sverige. Det är det som blir effekten av den här budgeten som nu har gått igenom riksdagen. Det är inte en politik som vi står för och som vi är beredda att acceptera. Men självklart så är det så också att vi behöver ha förutsättningar i politiken för att kunna genomdriva grön politik. Vi sitter inte i regeringskansliet bara för att regera, utan vi gör det för att genomdriva politik. Och då måste vi också känna att det finns förutsättningar att driva den politik som vi tycker Sverige behöver. Är ni överens? Absolut. Vad är det ni kan, hur tänker ni er att det skulle kunna förändras? Hur skulle ett läge kunna vara förändrat framöver? Ni säger att ni kan ändå tänka er att sätta fram Magdalena Andersson i en statsministeromröstning. På vilket sätt ska läget kunna förändras? Det vi ser nu är att vi har haft en extremt turbulent tid. Vi behöver fatta det beslut, för vi tror att det är det enda rätta. Vi tyckte det i somras, där vi visste att det var en mycket skakig konstruktion vi gick in i, och vi tycker fortfarande att det är det rätta. Vi har inte fått igenom vår budget och därmed kommer vi att lämna den regeringen. Däremot så ser vi ju också att svenska folket har tvingats genomlida oerhört mycket politiskt kaos den senaste tiden. Det är kort tid kvar till valet. Vi gör inte detta på grund av spelteoretiska mekanismer eller för att skapa mer turbulens i svensk politik. Men däremot så måste vi stå upp för det motstånd som vi alltid har stått upp för, nämligen att vi inte tycker att högerextrema partier ska få inflytande över svensk politik. Nu sitter vi med den första statsbudget i Sveriges historia som är framförhandlad av ett högerextremt parti. Det är inte vår roll att genomföra den. Men får jag bara ställa det? Det är det enda man... Jag tar den myggan där. Mm. Ja, Miljöpartiet lämnar alltså regeringen. Det beskedet kom Märta Stenevi och Per Bolund, språkrör för Miljöpartiet. Elisabeth Marmorstein, vår politikkommentator. Vad händer nu? Vad innebär det här? Ja, det innebär det miljöpartisterna sa här, att de kommer inte ingå i den regering som Magdalena Andersson ska bilda. Tanken var ju att det ska ske en skifteskonselj på fredag, alltså regeringsförklaring, statsråd, ny regering ska presenteras på fredag. Nu vet inte jag, för att jag menar, nu kommer det ju behövas hållas en ny statsministeromröstning, och hur talmannen ser på den processen framåt är högst oklart. Det här är ju ett helt nytt och väldigt, väldigt unikt läge i svensk politik trots allt. Så att hur den fortsatta processen ser ut vet vi inte just nu. Men det här är ju en skräll, får man säga, att Miljöpartiet väljer att göra så här. Och de motiverar det både med då den här sänkningen av bensin- och dieselskatten med 50 öre, men framför allt så pekar de på att Sverigedemokraterna nu har varit med och... att det är en sverigedemokratisk budget, ett högerextremt partis budget, uttryckte de det som. Och här har ju de en annan beskrivning av läget än vad Magdalena Andersson har. Alltså hon vill ju gärna tona ner förändringarna av den här budgeten som högeroppositionen, alltså de förändringar högeroppositionen har fått igenom. Medan miljöpartisterna talar om att det är en SD-budget. Det tror jag kanske också Magdalena Andersson tycker är en smula problematiskt. Så, men framförallt så vill de ju verkligen kritisera Centerpartiet här och lägga väldigt mycket, väldigt hårda angrepp på Annie Lööf och Centerpartiet, och menar att man fick veta detta en kvart innan beskedet, beskedet kom från Annie Lööf. Men samtidigt så var ju det här inte en fullständigt vågad gissning att Centerpartiet skulle agera på det här sättet. Nej, hon hade ju inte sagt något om att hon lovat dem att hon har ju inte. Nej, precis. Alltså, miljöpartisterna kanske uppfattat det som ett löfte när man sa att man skulle släppa fram Magdalena Andersson, och förutsättningen var att de här uppgörelserna om skogen och stranden...
Men vi ska se här, Märta Stenevi på plats i riksdagen. Bara några timmar senare så har en blåbrun budgetreservation röstats igenom. Det är inte Miljöpartiets roll i svensk politik att vara administratörer åt Jimmy Åkesson. Och därför väljer vi nu att lämna regeringen. Vi har vetat sedan i somras att när januariavtalet föll och vi valde att än en gång sätta oss i regering, att det här var en svag konstruktion. Då sa statsminister Stefan Löfven att om budgeten föll så skulle han avgå. Vi delade den synen och vi delar fortfarande den synen. Och därför har vi tagit beslut. Och vilken roll kommer ni ha nu då? Nu kommer vi att gå i opposition. Men vi kommer att söka samarbeten i kammaren. Därför att vi ser att det finns en lång rad punkter i den här budgetreservationen. Kanske med sänkt bränsleskatt i spetsen. Som vi kommer att agera på alla de sätt vi kan för att stoppa. Och hur nära samarbete blir det med den regering som nu finns kvar då? Vi har en lång rad pågående politik som vi har kommit överens om och som vi också är överens om ska fortsätta. Och jag ser framför mig att vi kommer att ha ett nära samarbete. Men vi kommer inte att bidra till att genomföra den politik som Sverigedemokraterna har röstat igenom och som nu kammaren har, eller som Sverigedemokraterna har förhandlat fram och som kammaren nu har röstat igen. När kommer ni att lämna regeringen? Ja, den juridiken kring detta ska jag få be och få återkomma till eller snarare hänvisa till talmannen. Men vi är ju övergångsregering nu, vilket ju komplicerar saker en aning. Mm. Det här har ni kommunicerat till Socialdemokraterna, antar jag. Vad sa de? Nej, men det är ju väldigt tråkigt. Vi har haft ett väldigt långt och väldigt gott samarbete med Socialdemokraterna. Vi har suttit tillsammans genom en lång rad svåra situationer. Vi har hittat lösningar på problem som ni och andra har kallat olösliga, som till exempel skog och strand som vi förhandlade under hösten tillsammans med Centerpartiet. Och vi har verkligen värderat det samarbetet och vill gärna se ett sånt samarbete igen. Men då måste det vila på ett regeringsunderlag som också kan få igenom sin budget. Nu har vår budget fallit och det innebär att det är Sverigedemokraternas ekonomiska politik som vi skulle sitta med, det är vi inte beredda att göra. I kommande statsministeromröstningar, om det nu blir sådana, kommer det då att rösta grönt eller gult till Magdalena Andersson? Vi röstar ju inte grönt för en regering vi inte sitter med i, utan däremot så kommer vi att tolerera Magdalena Andersson och vi kommer fortsätta arbetet med en rad av de pågående projekt som vi har tillsammans för att de ska bli verklighet. Hur ska ni säkerställa att så mycket som möjligt av er politik ni redan har kommit överens om faktiskt blir av? Vi har en överenskommelse kring en rad sådana för att rösta gult, Magdalena Andersson, och sen kommer vi att både söka stöd i kammaren för den politik vi vill se naturligtvis, men också söka samarbete med den socialdemokratiskt ledda regeringen som jag ser framför mig kommer att tillträda. Hur känns det en dag som det här? Det är många känslor samtidigt, ska jag säga. Det är en historisk dag med Sveriges första kvinnliga statsminister. Det är en historisk dag därför att vi för första gången i Sveriges historia har klubbat en budget som är framförhandlad av ett högerextremt parti. Det är en sorgens dag över att lämna ett väldigt välfungerande och bra samarbete. Men det här är ett väldigt självklart beslut för vårt parti. Vi har en uppgift i svensk politik och den är inte att administrera Jimmie Åkessons politik. En sista fråga. Om ni nu går till val oberoende och inte som en del av regeringen, tror du att det kommer att vara bra eller dåligt med tanke på opinionen? Vi går alltid till val oberoende och som eget parti och det kommer vi att göra även den här gången. Det här har ingenting med spelteori eller valtaktik att göra. Det här handlar om en enda sak och det är att budgeten har fallit och att vi inte är beredda att sitta i en regering som inte vet om vi kan genomföra vår politik och vi är inte beredda att administrera en blåbrun budget. Tack, Märta Stenevi. Ja, Märta Stenevi, alltså Elisabeth, det pratas om en ny om statsministeromröstning nu. Varför behövs en ny? Varför är det möjligt att en ny statsministeromröstning behövs? Det är praxis att om ett parti, alltså talmannen idag när han presenterade Magdalena Andersson inför statsministeromröstningen, så sa han ju att det var en koalition mellan Socialdemokraterna och Miljöpartiet. Det var det riksdagen röstade för. Ska det bli en annan lösning, regeringslösning, ja då får riksdagen rösta igen, om jag ska förklara det enkelt. Mm. Hade man valt att inte göra så hade det ändå kunnat bli en misstroende
förklaring förstås mot Magdalena Andersson om man inte hade velat följa praxis. Men så vitt jag förstår så har man kommit fram till i riksdagen idag att det är det som krävs, och man har också meddelat, haft kommunikation med konstitutionsutskottet, och det är en ny statsministeromröstning. Men när den ska äga rum, det vet jag inte. Det hoppas jag att talmannen kommer meddela oss. Ja, vi får se om... Ja. Men vi kanske ska... Ja, kommentera vad Märta Stenevi sa här. Ja, återigen så betonar han att det här är Sverigedemokraternas ekonomiska politik. Men det är ju... Man ska komma ihåg att det är ju alltså inte en sverigedemokratisk hel budget eller ens en hel gemensam MSD-KD-budget, utan det är förändringar av regeringens. Men tydligen... räcker det, eller var det tillräckligt för att Miljöpartiet skulle tycka att detta är så pass, en så pass stor sak så att det går inte att sitta och administrera den här politiken. Sen ska man komma ihåg när det gäller Miljöpartiet att det har funnits ett visst internt tryck på att faktiskt lämna regeringen flera tillfällen ska vi säga under regeringsperioden. Men man just för bland annat för att kunna stå oberoende i en valrörelse, verkligen oberoende i och med att deras opinionssiffror är så låga. Men den dragkampen mellan att antingen sitta i regering eller stå utanför är ju väldigt gammal i Miljöpartiet. Men det man har landat i har ju varit att det är bättre att sitta i regering och få igenom så mycket av sin politik som möjligt än att stå utanför med idealen intakta. Men den här dragkampen har ju funnits länge, som sagt. Ja, vi vet ju inte när en ny statsministeromröstning sker, men om den sker, är det då kan man säga någonting om vad som kan hända i den statsministeromröstningen? Vem är det, statsministeromröstningen för Magdalena, eller kan det bli för Magdalena Andersson eller för Kristersson, eller? Det blir ju om Magdalena Andersson ny statsministeromröstning, eftersom det är hennes regeringskoalition så att säga som nu ser annorlunda ut. Så att det blir om henne, det blir en statsministeromröstning. Och med tanke på hur alla röstade idag så är det ju troligast förstås att hon släpps fram en gång till. Och här fick vi också ett besked från Märta Stenevi. Alltså, de har ju ett kongressbeslut om att aldrig trycka ja till en regering som de inte själva ingår i. Men att trycka gult, det vill säga att avstå från att rösta, ja, det kan de då tydligen göra, och det är det hon säger att man ska göra. Och den gula knappen, alltså att avstå från att rösta för henne, hänger också på de politiska överenskommelser man har med Socialdemokraterna om utestående saker man vill göra under de 10 månader som är kvar till valet. Och då kan man säga att regeringsturbulensen fortsätter. Det kan man absolut säga. Det är väl rörigare än någonsin, skulle jag vilja påstå. Vad heter det, Märta Stenevi? Vi fick ju själv lite fråga där om hur detta kan påverka nu fram till valet och så där. Har du någon tankar om det? Eller kan du kommentera det på något sätt? Påverka partiet, Miljöpartiet. Ja, alltså att gå till val själva och att kunna vara opponera mot sånt som regeringen gör som man inte tycker om och så vidare, det kan vara en gynnsam position. Men samtidigt så är ju Miljöpartiet en del av regeringsunderlaget. De är ju för den, självklart, den politik de själva har fram till nu lagt fram. Så att jag vet inte hur mycket opposition det där. Det kommer inte bli så mycket opponerande. Så, men just... att stå oberoende, det kan möjligen hjälpa deras opinionssiffror en smula. Vi får väl se. Sen tror jag hela det här kring Sverigedemokraterna, det är ju en väldigt viktig fråga. Alltså att göra allt man kan för att hålla Sverigedemokraterna borta från inflytande. Och här menar ju de att Centerpartiet inte gör det längre i och med att de då har släppt fram den här budgeten. Och här blir väl en konkurrens mellan de här partierna om vem som tydligast vill hålla Sverigedemokraterna borta från inflytande. Det är en viktig fråga för många väljare. Ja, nej, det är ju det. Många rödgröna väljare. Ja, precis, precis. Och för vad kan man säga, vad var det som blev droppen för Miljöpartiet nu? Varför kom de med det här beskedet? Två skäl. Det ena är ju då det sakpolitiska. Det handlade om sänkta skatten på bensin och diesel. Och sen då, som jag var inne på, att den här budgetförändringarna som är framförhandlade mellan
Sverigedemokraterna, Moderaterna och Kristdemokraterna. Och därmed menar Miljöpartiet att de måste administrera sverigedemokratisk politik. Och med det syftar de då på... Ja, egentligen så är ju då den sänkta skatten på bensin och diesel. Alltså, och för jag menar, i de här budgetförändringarna... Sen har ju förvisso MKD och SD kommit överens i sin uppgörelse om hur den framtida asyllagstiftningen ska se ut. Men det är ju ingen budgetfråga. Det är ju någonting som i sådana fall skulle förändras vid ett eventuellt maktskifte. Mm. Kristina Lagerström, ekonomikommentator. Vad kan man säga? Nu blev det ännu mer turbulens inom svensk politik. Hur kan det påverka marknaden? Alltså, det är... Jag skulle säga att det är ju ganska unikt. Mm. Det är unikt om det inte påverkar när det är liksom totalt röra på det här sättet. Men det är, det är en så stadig ekonomisk uppgång. Och man ska komma ihåg att den här budgeten, alltså vilken den, båda budgeterna, det var liksom 74 miljarder som de bara fläskar på grejer med. Det är väldigt mycket pengar. Mm. Och, hade det inte varit det läget med coronapandemin först och sen så nu liksom att man på grund av den använder så fruktansvärt mycket pengar, då hade det ju blivit svårare förstås att få fram en sånt här... Alltså det hade blivit mycket större skillnader mellan de två olika alternativen och det hade blivit en mycket större ovisshet kring liksom, hur landet ska skötas och sådär. Nu... Det hade varit mycket svårare för dem att komma överens inom oppositionen till höger om det inte hade varit ett sånt stort budgetutrymme. Ja, precis. Och då... Ja, alltså... Nej, men det är ett otroligt stabilt läge. Varför är det så stabilt trots då den... För att Sverige dippade för det första inte lika djupt som de andra, många andra länder i den här coronakrisen. Sen hade Sverige också välskötta statsfinanser. Så att man kunde, liksom, man kunde hela tiden lova liksom alla de åtgärder som man tänkte skulle kunna behövas. Och de har inte använt lika mycket pengar som de faktiskt lovade den här krisvåren 2020. Men det lugnade liksom ner allting. Och det har liksom, ja, den här, det är en väldigt privilegierad ändå situation som Sverige har med att man verkligen kan satsa de pengar som man tycker behövs. Sen ska ju sägas att det är ju inte så himla lätt att göra precis rätt saker. Och det är ju inte alla av de här jättedyra coronaåtgärderna som har varit bra heller. Men den här största åtgärden med permitteringsstöd och sådär, det var 38-39 miljarder som det blev till slut. Mm. Och det var över 100 miljarder man liksom avsatte för detta. Men bara liksom den här medvetenheten om att det här systemet fanns och att man kunde använda det, det har ju ändå, det skulle jag säga har gjort krisen mindre djup och att det också blivit lättare att få fart igen. Mm. Och sen ska man ju säga att hela den internationella konjunkturen har ju tagit fart fruktansvärt mycket också. Alltså det, efter coronakrisen, det är ju liksom i hela världen så har det ju blivit en väldigt, väldigt mycket snabbare uppgång än vad man hade föreställt sig. Liksom börsen har gått stadigt och sådär. Nu har vi det här inflationshotet till följd av den här att alla liksom att ha satsat så mycket pengar. Men jag skulle säga det att inflationen är ju ett mycket större hot mot ekonomin och mot marknaden och allting än den här helt unika regeringsröran. Och det är unikt då helt enkelt att det hade det kunnat vara annorlunda. Var det förväntat att en sån här röra skulle kunna påverkar ekonomin mer än vad den har gjort? Det är inte den ekonomiska... det är inte den politiska situationen egentligen som har styrt... som har gjort att Sverige har klarat sig bra. Utan det är mer bra statsfinanser från början. Man kunde använda alla pengar som man behövde. Mm. Det är ju det. Mm. Ja, och vi väntar alltså på att Magdalena Andersson ska hålla pressträff klockan 17.30, alltså 17:30. Och det är efter Miljöpartiet har kommit med beskedet att de lämnar regeringen. Vi väntar också på att Per Bolund, Miljöpartiets språkrör som vi ska prata med. Ja, och Elisabeth, om vi ska då igen gå igenom varför, för nytillkomna tittare, varför lämnar Miljöpartiet regeringen?
Av två skäl. Ja. Alltså dels så pekar man på den sänkta skatten på bensin och diesel som Miljöpartiet menar gör att man kommer öka utsläppen och inte nå klimatmålen. Nu, ja. Nu verkar det som vi har Bolund där på plats. Ja, den har ju varit historisk på många sätt. Dels för att vi har kunnat rösta fram den första kvinnliga statsministern. Det var verkligen dags. Jag har väntat länge på den dagen. Men jag är klart också besviken över att Sveriges riksdag nu har röstat fram en blåbrun budget. En budget som är framförhandlad av Sverigedemokraterna. Där har ju vi lovat våra väljare att göra allt för att begränsa de högerextrema partiernas inflytande i svensk politik. Det står vi fast vid och då måste vi också ta konsekvenserna. Då ser inte vi att vi har ett ansvar att genomföra den politiken. Att ni nu lämnar regeringen, kommer det att lugna ner saker eller kommer det att bidra till mer turbulens? Vad tror du? Jag ser ju att det finns förutsättningar för en regering att kunna tillträda. Vi har ju också varit tydliga med att vi inte kommer att motarbeta en ny regering utan tolerera Magdalena Andersson som statsminister i en ny regering. Det ger förutsättningar för att ändå få ordning och reda i svensk politik. Men vi är ju besvikna över att inte Miljöpartiet nu kan ta del i en sån regering och vara en del av den. Just för att vi inte ser att det finns politiska förutsättningar att genomföra den gröna politik för minskade utsläpp och ett mer hållbart samhälle som vi vill se. Vad är det som gör att ni tar det här beslutet? Är det enbart budgeten eller var det på luten då? Ja, det är ju klart att budgeten är viktig för en regering att kunna genomföra sin politik. Men det här är ju också ett tydligt exempel på att det inte finns parlamentariska förutsättningar för oss att kunna komma överens med partier i riksdagen som Centerpartiet och kunna lita på att den politiken också genomförs. Kan inte vi sitta i regering och genomföra den gröna politik som vi har lovat våra väljare, ja då vill vi fortfarande kunna se våra väljare i ögonen och säga att vi kommer inte att sitta och genomföra andra partiers politik, särskilt inte Sverigedemokraternas. Vilken relation kommer ni ha till Socialdemokraterna nu då? Ja, vi har en god relation till Socialdemokraterna. Vi har suttit och samarbetat i 7,5 år och genomfört väldigt mycket bra politik för Sverige som har gjort Sverige till ett mer hållbart välfärdsland. Vi kommer fortsätta att vilja samarbeta med Socialdemokraterna. Nu kommer vi ju att istället arbeta från riksdagsposition. Du säger att ni inte kan sitta i regeringen för att ni inte vill bidra till inflytande för Sverigedemokraterna. Men påverkas det så mycket av ifall ni sitter i regeringen eller inte? Vi kommer ju fortsätta att motarbeta Sverigedemokraternas politik, inte minst nu att man också faktiskt aktivt ökar utsläppen, förvärrar klimatkrisen när vi redan är i ett väldigt akut klimatläge. Så att vi kommer fortsätta att vara väldigt tydliga i vår kamp mot den politiken. Men vi ser att det inte finns förutsättningar att genomföra den gröna agendan som vi vill göra. Och då tycker vi också att vi har ett ansvar mot våra väljare att inte sitta i regering och genomföra andra partiers politik. Och vad tycker du om det agerande som Centerpartiet har haft under dagen? Ja, det är ju väldigt klart att jag är besviken på det agerandet. Vi har ju förhandlat väldigt mycket med Centerpartiet, kommit fram till bra politik. Men när man då agerar på ett sätt som river undan de ekonomiska förutsättningarna att genomföra den politiken, att skydda den värdefulla natur som vi har kommit överens om, ja, det är klart att jag tycker att det är ett väldigt märkligt beteende och är väldigt besviken över det. Kommer ni att kunna samarbeta i framtiden? Ja, det är klart att det här skapar en förtroendeklyfta och vi tycker ju att vi tillsammans hade förutsättningarna att kunna vara en tydlig motkraft mot Sverigedemokraterna som ett högerextremt parti i svensk riksdag. Nu valde Centerpartiet att agera på ett annat sätt som faktiskt möjliggör att deras politik kommer att genomförs och det är klart att det tycker jag ju, det är inte den politiken som jag vill stå för och Miljöpartiet vill stå för. Och hur ska ni garantera att besluten redan har kommit överens med Socialdemokraterna om i regeringen, att de inte bara ska försvinna utan genomföras? Där har vi ju som sagt gjort överenskommelser och vi har ju också varit tydliga gentemot Magdalena Andersson att vi förväntar oss att de överenskommelser som vi har genomfört också kommer att fortsätta genomföras. Tack, säger vi till Per Bolund, språkrör, Miljöpartiet. Ja, där var alltså Per Bolund i riksdagen efter deras besked om att Miljöpartiet lämnar regeringen. Elisabeth Mermersten, politikkommentator, har du någon kommentar på vad Per Bolund sa? Han upprepade mycket av det Märta Stenevi sa. Det handlar ju om att man inte vill att i och med att det alternativ som SD, M och KD har fått igenom nu är det som den här regeringen ska styra på, så tycker man inte att det är möjligt att tillträda. Det är inte så att man lämnar formellt, utan man tillträder inte, utan man väljer att stå utanför
regeringen. Mm. Trots då att när riksdagen röstade om detta så sa talmannen att då röstade riksdagsledamöterna om en MPS-regering. Det var det Magdalena Andersson skulle leda. Nu blir det av allt att döma en enpartiregering, en socialdemokratisk. Det är väldigt många socialdemokrater som tycker att det är alldeles toppen att gå till val på, som att vara en enpartiregering. Förutsatt då förstås att Miljöpartiet ändå inte... Ja, att är följsamma och släpper fram Magdalena Andersson. Och, ja, sen så när det gäller hur de ska agera i riksdagen så kommer de ju förstås att stödja de förslag som de själva har varit med och tagit fram. Frågan är väl hur de gör med sånt de inte är överens om. Vet man någonting om hur en sån regering kan se ut? Det är förändringar redan som det är att det ska vara ny finans... Eller... Ja, Magdalena Andersson behöver ytterligare fem socialdemokrater, alltså ersätta Miljöpartiets statsråd som är fem stycken med fem socialdemokrater. Förutom då att hon måste tillsätta en ny finansminister, näringsminister och landsbygdsminister. Om det nu slutar så. Alltså, det är, allting är lite ja, rörigt just nu. Men om det nu blir en statsministeromröstning om Magdalena Andersson i morgon eller när det nu blir så har hon bråttom att hitta så många statsråd. Och det hade ju inte varit omöjligt att även om hon hade haft Miljöpartiet kvar hade velat ersätta fler än bara de tre vakanser som finns idag. Om man ska sammanfatta lite från hur... Sammanfatta lite dagen. En väldigt dramatisk dag i svensk politik, kort sagt. Magdalena Andersson, tolererad av riksdagen som Sveriges första kvinnliga statsminister. Bara timmar senare förlorar hon sin budgetomröstning. Det har aldrig hänt tidigare att en statsminister väljs och några timmar senare förlorar hon budgetomröstningen. Ovanpå det att hennes koalitionspartner meddelar att de inte kommer vilja sitta i hennes regering. Stökigt kan man säga, minst sagt. Sen när det gäller Miljöpartiet så är det ju intressant, för jag menar, under årens lopp sen de inträdde i regering 2014 så har de ju hotat med att lämna, alltså framförallt på migrationspolitiken. Nu valde de att göra det på frågan om bensin- och dieselskatten och frågan om Sverigedemokraternas inflytande. Det har funnits flera andra tillfällen när de har kunnat göra det, men de valde att göra det nu. Det är intressant också. Varför väljer de? De har då, det är flera gånger tidigare som de har liksom... Jag tror att det har funnits ett visst internt tryck på att lämna och att stå fria inför valet. Men det här blev väl så att säga att motivera att man inte vill tillträda, för att det handlar om att då skulle man ge Sverigedemokraterna inflytande över den ekonomiska politiken. Då anser man uppenbarligen att det var ett bra argument att inte vilja fortsätta. Vad kan hända nu om vi ska ta det liksom för tittarna? Det är en förvirrande tid. Vad har vi framför oss? Det vet inte jag exakt när det gäller tiden. Vi måste avvakta talmannens besked om då den här statsministeromröstningen, när den ska hållas. Och det får vi ju se. Det kan gå väldigt fort. Men i och med att det här är en helt unik situation så har vi liksom ingenting att hålla oss i här. Hur brukar det gå till? Det kan inte. Det finns inget sånt, någon sån praxis i det här fallet riktigt. Men statsministeromröstning, kan man gå direkt på en statsministeromröstning nu utan, för Magdalena Andersson då, utan talmansrundor i det här fallet? Eller kommer det, vet man? Jag tror inte att det blir talmansrunda kring detta, men nu är jag ute på lite okänd mark. Så att vi får se, va? Men jag tror inte det. Jag tror att det kommer bli en statsministeromröstning om Magdalena Andersson. Men när den blir, det kan jag inte svara på. Ja, Magdalena Andersson ska alldeles strax hålla pressträff här. Vet vi något, eller har du några tankar om vad hon kan komma att säga? Jag tror hon kommer beklaga att Miljöpartiet har lämnat det här beskedet, förstås. Och sen kommer hon säkerligen få frågor om det här som Miljöpartiet beskriver som en sverigedemokratisk budget, om det är så. Sen ska vi komma ihåg att när Stefan Löfven
i somras blev framsläppt efter den regeringskrisen, så sa han att om jag inte får igenom min budget, då avgår jag. Mm. Det har ju alltså inte Magdalena Andersson sagt. Hon har snarare tonat ner betydelsen av de här förändringarna av hennes budget. Så att det kommer hon ju också, hon har ju alltså formellt då, hon har blivit vald av riksdagen till statsminister, men hon, planen är att hon då formellt tillträder på fredag när det är skifteskonselj på slottet och utser sina nya statsråd. Bara socialdemokrater när det nu blir, eller ja, vad det blir. Kommer hon tillträda innan, eller det vet vi kanske inte vad talmannen kommer säga, att det blir en statsministeromröstning innan, eller blir det alltså en statsministeromröstning innan hon tillträder, eller kan hon tillträda och sen liksom att det blir en statsministeromröstning på nytt efter det? Nu förstod jag inte riktigt. Alltså, det kommer bli en statsministeromröstning i och med att Magdalena Andersson nu inte har en hon släpptes fram som med ett alternativ som var Socialdemokraterna och Miljöpartiet. Nu har hon inte det alternativet längre, så innan hon kan tillträda och innan hon kan ha sin regeringsförklaring och så vidare, så utgår jag ifrån att det kommer att hållas en statsministeromröstning. Annars tillträder hon utan en ny statsministeromröstning, och då bryter man ju praxis, och i sådana fall så skulle ju det sannolikt riktas en misstroendeförklaring mot henne ganska ögonaböj. Och vad kan hända då? Nu ska vi inte spekulera. Nej, det här. Vi ska inte spekulera så långt. Nej, det låter det ska vara. Vi inte. Så får vi se om vi ser här bilder från riksdagen där Magdalena Andersson alldeles strax ska hålla en pressträff och kommentera Miljöpartiet, eller får vi se om hon kommenterar, men i alla fall hålla en pressträff efter dagen där då hon har valt som Sveriges första kvinnliga statsminister. Men hon har där också en budget har valts som partiet själva inte varit med att ta framåt, utan en KD och SD-budget valdes. Och sen så har även Miljöpartiet meddelat att de lämnar regeringen och alltså inte kommer sitta i regering tillsammans med Socialdemokraterna och Magdalena Andersson. Om vi ska repetera kort innan Magdalena kommer här, Elisabeth. Magdalena Andersson. Nu kommer hon. Vi lämnar över tid. Hej och välkomna igen, får man säga. I förmiddag så valdes ju jag av riksdagen till statsminister för att bilda en koalitionsregering med företrädare för Socialdemokraterna och Miljöpartiet. Miljöpartiet har ju nu meddelat att de inte längre vill ingå i regeringen. Här måste ju varje parti göra sina vägval. Och enligt konstitutionell praxis så bör en koalitionsregering avgå om ett parti lämnar regeringen. Min bedömning är ju att motsvarande naturligtvis måste gälla även när riksdagen har valt en ny statsminister, men den nya regeringen ännu inte har tillträtt. Så trots att det parlamentariska underlaget tycks oförändrat i regeringsfrågan bör den därför prövas på nytt av riksdagen. För mig är det en fråga om respekt, men jag vill heller inte leda en regering där det kan finnas grund att ifrågasätta dess legitimitet. De överenskommelser som jag och mitt parti har ingått, de gäller naturligtvis fortfarande om jag skulle bli statsminister, och jag ska fullföljas vare sig Miljöpartiet deltar i regeringen eller inte.
Miljöpartiet har ju också meddelat att de accepterar mig som statsminister i en socialdemokratisk enpartiregering. Jag har nu träffat talmannen och begärt att få bli entledigad från befattningen som statsminister. Men jag har också meddelat att jag är fortsatt redo att bli statsminister, men för en socialdemokratisk enpartiregering. Och jag svarar härmed gärna på era frågor. Du behöver ekot. Men vad kommer du göra nu då? Nu ligger det här hos talmannen. Så att det är ju en process som han nu kommer att leda. Vad förväntar du dig från Vänsterpartiet och Centerpartiet av när man har hunnit samla andelsdagen? Nej, men det är klart, det är ju en situation där de naturligtvis kommer att behöva ta ställning igen till om de avser att trycka gult för mig som statsminister. Vad förväntar du dig? Vad sa du? Vad förväntar du? Nej, men det måste såklart varje parti måste fatta sina beslut om man menar att det har hänt något stort sen i eftermiddags mer än att Miljöpartiet har lämnat. Ja, när förväntar du dig att nästa statsministeromröstning blir och du kan tillträda som statsminister? Ja, den processen ägs ju nu av talmannen, så att det måste han svara på. Men fick du några svar hos talmannen när du var där nu? Jag kommer inte redovisa de samtal jag haft med talmannen. Svenskan? Vad förändrar det här någonting för dig i din eventuellt framtida roll som statsminister om det blir en socialdemokratisk enpartiregering? Vad förändrar det? Ja, det kommer jag naturligtvis behöva reflektera. Men det är klart, de parlamentariska förutsättningarna ser ju ut som de gör. Så att jag menar, möjligheten att få igenom olika produkter i kammaren ser ju likadana ut. Det kommer naturligtvis kräva arbete. Och här är ju också tydligt att de överenskommelser som jag nu har slutit med andra partier inför den här statsministeromröstningen, de står jag naturligtvis fast vid fortsatt. Vad känner du inför det som sker idag? Det kan se väldigt rörigt ut för svenska folket. Nej, men naturligtvis har jag full förståelse för att detta framstår som väldigt rörigt. Och det är klart, det som har hänt är ju någonting helt unikt, nämligen att ett parti som i morse med öppna ögon röstade för en statsminister som skulle bilda en regering med det partiet nu har ändrat uppfattning. Men det beror ju på utfallet av budgetomröstningen. Nu kör vi SVT. Centerpartiet menar att de inte har släppt fram en sverigedemokratiskt påverkad budget. Miljöpartiet har en annan bild. Hur ser du på det där? Jag förklarade ju min syn på detta i förmiddags. Min bedömning är ju att den här budgeten, det var en budget med 74 miljarder, en väldigt stor omfattande budget, 74 miljarder i reformer. Och den så ändrar den reservationen på ungefär 10 miljarder. Jag tycker naturligtvis att budgeten hade varit bättre om man inte hade återinfört den här funkisskatten, alltså att funktionsnedsatta som inte kan arbeta ska betala högre skatt. Att man inte hade gjort om familjeveckan till någonting för högre utan faktiskt för ensamstående mamma, en ensamstående undersköterska med två barn som hade liksom fått så mycket lättare att få vardagspusslet att gå igenom. Det är också oftast de som har 5 veckors semester, medan höginkomsttagare ofta 6 veckors semester. Det är faktiskt behovet. De har också svårt att få ihop vardagspusslet, men behovet inte riktigt lika stort. Men med det sagt, det är ju min bedömning att det är mycket alltså många satsningar i den här budget, förstärkt sjukförsäkring, trygghetspension, vi har kvar den högre nivån på A-kassan, omfattande resurser till vård, skola och omsorg, bara för att nämna några saker, så är ju min bedömning att det är en helhet som jag är beredd att styra landet på. Men kan du förstå varför Miljöpartiet inte vill regera med den budgeten? Alltså, varje parti måste göra sina bedömningar, och det här är den bedömningen jag har gjort. Miljöpartiet har gjort en annan bedömning. Ser du några risker för att det här kan gå dig och Socialdemokraterna ur händerna, och vilka i så fall? Ja, det är ju, Miljöpartiet har ju varit tydliga med att de avser att trycka gult i en statsministeromröstning, så att där måste naturligtvis Centerpartiet och Vänsterpartiet i så fall, om de anser att någonting i grunden har förändrats jämfört med idag. Ja, Miljöpartiet fick man ett starkt intryck av att de var tagna på sängen över Centerns agerande. Hade nu inte försäkrat mig om hur Centern skulle rösta?
Nej, men det har ju Centern själva sagt att de till slut skulle fatta beslut om de avsåg att stödja budgeten eller inte. Och det var ju ett beslut som de fattade först i morse. Så det har ju varit tydligt hela tiden att de inte har fattat det beslutet. Och där har ju de varit tydliga hela vägen från i höstas att de säger att de kunde agera konstruktivt i riksdagen om regeringen hade tagit med reformer i budgeten. Men det var ju inget löfte att de skulle rösta på budgeten i riksdagen. TV4. Och de vill ju heller, har jag försäkrat mig så, de vill ju heller inte förhandla med regeringen. Försäkra sig om stöd, det gör man ju via förhandlingar. Men här vill de ju inte förhandla. Är du besviken över hur den här dagen har spelats ut? Nej, jag tycker naturligtvis att, inte minst någon sa att det blir rörigt. Många i svenska folket uppfattar det här som rörigt. Det tycker jag är ju, så att säga, det är ju kanske inte en bra bild av svensk politik, den allra bästa bilden av svensk politik. Samtidigt är väldigt många glada att man i alla fall har kammaren har röstat om en kvinnlig statsminister. Så det är ett glastak som är krossat idag. Men är det här den kortaste statsministerperioden i svensk historia? Det kommer någon historiker säkert att studera. Expressen? Ja, att du nu då vill tillträda och leda en enpartiregering. Alltså, ser du några fördelar med det när det gäller dina möjligheter att manövrera i detta ganska svåra parlamentariska läge? Det blir en situation liknande den danska regeringens situation. Så det kommer ju kräva mycket samtal och diskussioner i riksdagen för att kunna få igenom politik. Men jag har ju tyckt att det har fungerat väldigt bra med regeringssamarbetet med Miljöpartiet. Så att om vi nu kan bilda en socialdemokratisk enpartiregering så kommer jag klart att jag kommer sakna våra miljöpartistiska vänner runt bordet i regeringen. Det finns ju samtidigt inom ditt eget parti som har vittnat om stora låsningar och Miljöpartiet har blockerat åtgärder kopplat till gängkriminalitet och annat. Ser du framför dig att det finns andra möjligheter att söka samarbete i de frågorna med exempelvis Moderaterna nu? Ja, vi går lite händelserna i förväg. Först får vi se om jag blir vald till statsminister för att leda en socialdemokratisk partiregering. Aftonvalet. Är det jag? Jag undrar, du har nu suttit i förhandlingar med massa partier under lång tid. Det gick inte igen hela vägen idag. Tror du att du har en färdig regering eller tror du att det finns en färdig regering i Sverige eller EU? Talmannen har ju varit tydlig med att han inte vill att den här regeringsutbildningen ska dra ut på tiden. Så antingen finns det väl en regering eller så går vi mot nyval. Dagens Industri. Ja. Men med det sagt, det fanns ju stöd för mig i kammaren idag i alla fall. Hade du gjort någonting annorlunda om du hade vetat hur Centern reagerat och Miljöpartiet på det så att säga? Och är du beredd att göra en så här stor regeringsombildning och skicka in 5 nya S-ministrar? Alltså en kontrafaktisk verklighet är ju alltid intressant att spekulera i. Och det kan ju bli spännande böcker att skriva. Det är väl, tycker jag själv, några av de roligaste böckerna man läser ibland. Det är just när man tittar på parallella händelseutvecklingar utifrån hur olika saker hade spelat ut. Men nu är vi i verkligheten och nu hanterar jag den efter bästa förmåga. Står jag redo att göra en större regeringsombildning då med bara socialdemokratiska statsråd? Absolut. Det finns många kompetenta och skickliga socialdemokrater runt om i hela landet. Så det kommer inte bli något problem. Så det är det minsta av problemen. Ja, om du får ursäkta en utländsk reporter. Vem leder Sverige just nu? Vem är statsminister? Jag hade ju inte tillträtt som statsminister. Utan det är ju fortfarande Stefan Löfven som är statsminister i en övergångsregering. Okej, då tackar vi fram. Ja, det där var alltså Magdalena Andersson i riksdagen som höll en pressträff efter att Miljöpartiet har meddelat att de lämnar regeringen efter att MKD och SDs budget röstats igenom idag. Ja, Elisabeth, vad var det Magdalena Andersson sa här? Ja, att hon står till förfogande, att hon har blivit framsläppt idag och förstås betonade att
att hon, om nu var det en koalitionsregering så att säga, hon blev vald på, och om det ena partiet inte ska vara med i den koalitionen så ska statsministern avgå och bör prövas på nytt av riksdagen. Mm. Och hon menade att det handlar om en fråga om respekt, plus att hon inte vill leda regering som kan där man kan ifrågasätta dess legitimitet. Därmed så innebär ju det att hon har nu blivit entledigad av talmannen. Hon har ju inte tillträtt formellt. Nej. Utan nu är det Stefan Löfven som är statsminister i en övergångsregering igen. Eller det har han ju varit hela tiden. Men nu blir det ju då en ny statsministeromröstning om Magdalena Andersson, och då söker hon mandat för en enpartiregering med Socialdemokraterna. Och så kom hon med något besked om hur den skulle se ut eller vad som... Nej. Nej, men hon måste ju fylla på med socialdemokrater och fylla vakanserna efter de miljöpartistiska statsråden som är 5 stycken. Och sen har hon några andra vakanser, och här sa hon att det finns gott om dugliga socialdemokrater runt om i landet, eller hur hon uttryckte saken. Men jag menar, det där är ju en liten process trots allt, så frågan är ju när i tid det här kommer att ske. Det är ju talmannen som får lämna besked om den fortsatta processen, förstås. Mm. Men just det här att bilda en enpartiregering, en socialdemokratisk regering, det tror jag många socialdemokrater är belåtna med. Jag tror, och sen handlar det ju om, kommer hon då släppas fram återigen av riksdagen? Och det troliga är ju att det kommer hon. Jag menar, Vänsterpartiet kommer ju inte trycka rött helt plötsligt. Miljöpartiet har sagt att de ska trycka gult. Centerpartiet, alltså släppa fram henne. Centerpartiet släppte fram henne idag och de är nog än mer villiga att släppa fram henne när hon inte har med sig Miljöpartiet. Mm. Så att, det troliga är ju att hon blir framsläppt återigen och får bilda en regering med bara socialdemokrater. Mm. Vi kan titta på hur det såg ut när Miljöpartiet förut idag, Märta Stenevi, språkrör, meddelade att de lämnar regeringen. Vi har sökt regeringsmakten för att genomföra grön politik. Det är däremot inte Miljöpartiets uppgift i politiken att genomföra en SD-förhandlad budget. Det var vi tydliga med i somras och det står vi fast vid. Mot bakgrund av detta så har vi ett enigt parti bakom oss i att vi inte kan sitta i en regering som tvingas genomföra politik som Sverigedemokraterna har förhandlat fram. Vi måste kunna se våra väljare i ögonen och kunna känna stolthet över den politik som genomförs. Ja, det där sa alltså Märta Stenevi, språkrör för Miljöpartiet idag, när de meddelar att de lämnar regeringen. Elisabeth Marmorstein, vår politikkommentator, vad händer nu? Nu kommer det bli en statsministeromröstning igen om Magdalena Andersson. När den äger rum vet jag inte, men vi kan väl konstatera att Magdalena Andersson han inte tillträda formellt innan hon avgick. Det är väl den kortaste statsministertiden i svensk historia, några timmar, och då har hon inte ens tillträtt, för det gör hon formellt då när hon har varit hos kungen. Hon har blivit framröstad av riksdagen, men nu bett om ett ledigande från det uppdraget av talmannen, och han har beviljat det. Så en ny statsministeromröstning och sen en enpartiregering med bara Socialdemokraterna om allt går enligt förväntan. Mm. Och hur kommer det vara för Socialdemokraterna att sitta i en enskild regering? Det tror jag de tycker är alldeles utmärkt, förutsatt förstås att de får tillräckligt med stöd för sin politik. Här pratar Magdalena Andersson, hon refererar till Danmark, vilket var intressant. Den danska regeringen samarbetar ju, socialdemokratiska regeringen samarbetar ju både till höger och vänster, så att säga. Till vänster när det gäller välfärdspolitiken framför allt, och till höger när det gäller migrationspolitik och sådana frågor. Jag tror ju inte alls att Magdalena Andersson har lust att gå så långt som den danska regeringen när det gäller migrationspolitiken, men hon refererade i alla fall till Danmark, vilket ändå var intressant. Alltså Socialdemokraterna, den här möjligheten att göra upp i olika frågor i riksdagen kan ju framstå som lockande för Socialdemokraterna inför valet. Och framförallt att gå till val, det gör ju Socialdemokraterna alltid, men nu väldigt tydligt gå till val själva. Och sen återstår ju att se hur man efter det här valet, om det blir så att Magdalena Andersson får möjlighet att bilda regering efter nästa val, ja, då
finns det ju fortsatt bekymmer eftersom Vänsterpartiet och Centerpartiet inte... Centerpartiet vill inte samarbeta med Vänsterpartiet. Dessutom, nu när Miljöpartiet har lämnat det här beskedet, det var uppenbart att Magdalena Andersson inte tyckte att det var alldeles toppen. Så frågan är ju hur Miljöpartiets chanser att komma in i en sån eventuell regering ser ut efter ett val. Det kan vi inte heller veta idag. Elisabeth Marmorstein, politikkommentator, stort tack för den här dagen. Det har varit en lång, lång dag med många besked och vändningar, får man väl ändå säga. Det kan man verkligen säga. Mer om detta finns på svt.se. Magdalena Andersson kommer även medverka i Aktuellt ikväll. Så då kan man alltså titta på det. Med det tackar vi för oss och den här sändningen på återseende.